Inte riktigt. Där kom vi igång på YouTube. På YouTube. Ska jag se någonting också? Hallå Knudan! Välkommen! Välkommen! Hoppas du har det bra i värmen. Glad midsommar förresten. I denna jäkla värme. Tack detsamma. Tack du. Det är bara bra med mig. Det är lite varmt. Luften står helt stilla. Vi ska alldeles strax köra igång. Ska vi göra? Nu har jag fått i ordning på ljudet i alla fall. I'm also like wanna... It's me, Froster. Hi. Yes, I speak English, but my stream on Saturday is with a play along in Swedish. But another time, I will gladly play, but not tonight. Så där. Den är färdig. Hur gick det på sjukhuset i... No problem. YouTube. Hur gick det på sjukhuset i torsdags? Det gick jättebra. Jag har inga biverkningar någonting, precis som vanligt. Nu ska vi se, allting klart nu. Ja, en sak till har vi kvar. Så jag mår hur bra som helst. Jag mår perfekt. Så. Jag så. Japp. Så där. Det är skönt att höra. Yeah. Så där. Så där då. Så där då är vi igång efter mycket om och men, tänkte jag säga. Fy. Hur har jag mina hörlurar? Det är varmt så in i Norden här. Jag ska ta och dricka lite till. Vi ska ju spela GeoGuessr som vanligt ska vi göra. Som vi brukar göra på lördagar. Men den här gången har jag gjort någonting som en annan YouTuber gör. Jag har skapat... ska jag bara trycka på rätt knapp? Var tog den vägen nu? Nej, just det. Så här ska vi göra. Där kom jag.
Jag har skapat hjul, har jag gjort. Och de här hjulen har olika kartnamn. Så att ni behöver inte välja. Ni får önska kartor också, får ni jättegärna göra. Men istället för att det ska vara helt tyst och vi sitter och väntar, så har vi hjul att dra på. Och vi har 3 hjul att dra på. Det första hjulet, som ni ser här. Så står det moving, en NPC och no moving. De 3 spelsätterna i GeoGuessr. Så jag tänker mig helt enkelt att vi slår på hjulet med spelsätt först. Och jag går till rätt ställe bara. Så, att vi slår på den först. Och så ser vi vilket spelsätt. Och det blir en... No moving. Ser ut om hjulen på inte live. Vad menar du, Knudan? Vi har en no moving. Syns inte hjulen? Eller? Hjulen syns väl på streamen, eller? Eller hur? I NetLive. I NetLive. Okej. Jag är inte riktigt med nu. Men no moving vart den första. Och sen har vi här. Vilken karta vi ska spela. Och vi kommer inte ha ett party ikväll. Vi ska spela Play Along-sättet. Jag ska förklara alldeles strax. Och vi får en Arbitrary World. Får vi. I no moving. Okej. Det kan vara lite. Den kan vara lite jobbig faktiskt. Men. Hjulet har sagt det. Nu ska vi se. Var tog GeoGuessr vägen? Där har vi GeoGuessr. Okej. Nu förstår jag vad du menar, Knudan. Nu är jag med. Nu är jag med. Nu förstår jag dig. Det där. An arbitrary world. I no moving är den första. Och för det nämligen finns här nu, finns det Play Along. Och vi skulle ju köra den här i no moving. Och det går till på så här sätt. Vi trycker på den där. Så finns det en kod här, precis som vanligt. Så är de andra streamarna. Men istället för att det blir ett party, så blir det att ni går med via länken där. Och så får ni upp en karta på er dator eller telefon. Och så kan ni gissa var vi är någonstans. Och hur ska ni se då vad ni ska gissa någonstans? Jo, ni får titta på streamen helt enkelt. Så vi spelar tillsammans, jag visar, snurrar runt olika saker och så där. Och när hälften av de som har gissat, eller lite över hälften har gissat, då börjar vi runda av. Och så gissar jag. Och så ser vi vem som är närmast, helt enkelt. Gör vi. Så om ni vill vara med så kan ni scanna koden. Eller klicka på länken. Och så kan ni fråga mig i chatten också. Kan vi kolla in den där bilen där, eller den registreringsskylten och sådana saker. Om det är någonting speciellt ni vill kolla på. Då får ni skriva det i chatten. Och när det är GeoGuessr så är det ju så där som ni ser på skärmen. Ingen gissning i chatten.
Använd länken. Så var med, joina spelet. Just nu är det ingen som har joinat. Det är inte farligt att joina och vara med. Så klicka på den, annars blir det lite tråkigt spelsätt. Annars får jag ta och köra en karta innan. Jag vet ju att det är midsommar och så. Vet jag ju. Så därför kan det kanske vara så att det inte är så många som är inne och sitter och spelar. Det är fint väder. Jättevarmt är det. Där trillade 25-öringen ner. Ja, precis. Du vet ju hur jag är ibland. Det kopplar inte riktigt, ibland gör det inte. Är det ingen som vill vara med och spela, eller? Va? Ja, ta och joina nu, någon i alla fall. Ni ser här, det står 0, så det är ingen som har gått med. Knudan, ska inte du vara med? Du kan väl vara med? Jo, jag vet det är fotboll. Men det måste finnas andra som inte gillar fotboll. Precis som jag. Men du kan väl vara med, Knudan? Du och jag kan väl köra mot varandra? Eller köra med varandra? Och du klickar på länken. Jag vet inte hur det... En arbitrary world i no moving. Där, nu har vi en med i alla fall, va? Jag tror vi får ta och köra igång nu, för nu har vi väntat en stund här. Men vi kommer köra mer. Och ni kan faktiskt gå in på länken. Så vi kör igång. Så här ser det ut, helt enkelt. Nu kanske jag hade alldeles högt ljud. Jag sänker lite. Så där. Och då ser ni här på vår fina karta som jag inte la upp i helläge. Men det är sånt det glömde jag. Vi är någonstans. Och är det någon speciell ledtråd som ni vill att vi ska titta på, så får ni skriva det i chatten helt enkelt. Så vi kan gissa var vi är någonstans. Och sen när ni har gjort era gissningar så avrundar vi och så gissar jag. Och så får vi se var vi är någonstans. Den där skylten säger mig någonting, till exempel. Gör det. Men vad säger jag inte förrän ni har gissat i chatten. Här har vi sådana här träd. Vi har någon sorts motorcykel eller någonting där borta. Eller moped eller någonting. Vi har väldigt konstig elstolpar. Det finns ju visserligen i många länder. De ser ut så här i det här landet. Eller just här i alla fall. Vi har vi några palmer eller någonting? Ja. Här har vi en ruin. Ja. Och vad har vi solen då? Kan jag säga oss någonting? Ja. Knudan, du måste titta på streamen. Du gissar på kartan. Men för att veta vad du är så får du titta på min stream. Och de bilderna du ser som jag visar. Och utifrån det så gissar du på din karta. Det var det jag menar med. Du får fråga mig. Om du vill att jag ska zooma in på den här palmen här borta till exempel. Så gör jag det. Men då får du skriva det i chatten. Så vi spelar tillsammans. Vi spelar helt tillsammans. När ni går på länken så kan ni bara gissa. Ni får upp en karta där ni gissar var vi är någonstans. Ni får kolla på streamen för att se. Det här är väl den bästa metan just på den här platsen, tror jag. Faktiskt. Det finns inte så mycket... Okej, ja.
Det är helt okej. Det är ett nytt sätt. Det är första gången jag använder det här sättet också. Men jag tyckte det lät lite kul att vi spelar tillsammans, att vi ser exakt samma bilder. Och sen får alla gissa och sen får jag gissa. Men där har vi lite text. Jag trodde ju att det såg ut som någonting faktiskt, men nu vart jag lite osäker på faktiskt vad det kan vara faktiskt. Men ni har samma bilder som jag har. Ni kan gå med på länken ni såg där. GeoGuessr Join. Så där, lite röd jord här är det. Solen var ju så gott som söder. Det börjar bli dags att gissa lite, va? Så får vi se vad det här är någonstans. Eller vad säger ni? Knudan? Vågar du på dig en gissning? Jag tar och snurrar lite sakta så här. Medan... Det där, det är det vi har. Här var det någonting också förresten. Här glömde vi kolla. Ja, säger mig inte så mycket. Fast nu vart jag lite för dersam på den där, faktiskt. Okej, Knutan. Ska du göra din gissning? Jag räknar till 5. Sen stänger jag. Och då går... Oj, förlåt. Så stänger jag. Och då går det inte att gissa. Det är bara gissa, Knudan. Det är bara gissa. Jag räknar till 5. 1, 2, 3, 4, 5. Och där är det låst. Då ska jag gissa var vi är någonstans. Jag trodde först på Thailand, någonting med sa Thailand, de här texten här, men det var jag osäker på för jag tyckte det är mer åt indiska, srilankesiska, eller vad heter det? Sri Lanka. Och sen var det lite röd jord här. Men jag är osäker på... Är det inte det där Thailand? Nej, det är inte det. Det är inte det. Men det här är väl inte Indien? Men vänta. Vad har vi för hus? Det ser ut som thailändska hus där. Det gör det faktiskt. Vänta, vi har berg. Hade vi inte något berg? Nej. Nej, vi hade hus bara. Nej, min bästa gissning. Jag vet inte. Men det är röd jord. Ja, vänta, kan... Nej, det är inte sådana hus, va? Jag ska bara kolla en sak. Om det var stylthus. Det där ser ut som lite stylthus. Det där är inte... Det, va? Nej. Nej, jag får gissa på Thailand, men jag är väldigt osäker på det. Det kan vara mot Kambodja. Ska vi kolla där? Kambodja låter... Jag ändrar mig. Jag sätter i Kambodja. Och då ska vi se. Nu hade jag ju chatten där. Var var det någonstans? Det var i... Nej, det var i Thai. Nej, Laos. Laos, va? Ja. Det är Laos. Det var inne i Vientiane. Jag har inte spelat Laos så mycket. Har inte gjort. Men jag tyckte det var lite röd jord, så därför trodde jag på att det var Kambodja. Tror det. Bra gissat, majster. Ork. Men det var Laos. Det var nästan Thailand. Vi kör nästa omgång. Och det här är ju då kartan Arbitrary World i No Moving. Den är svår i No Moving. Tycker jag i alla fall. Här har vi solen som inte säger ett dugg i egentligen. För den solen står i väster. Och det är ju inte så mycket bra. Så vi har en landsväg har vi. I någon del av världen.
Är det någonting ni vill att jag ska zooma in på så får ni säga till. Bara skriv i chatten. Annars zoomar jag in lite sådär. Här har vi en buss. En dubbeldäckare. Kanske väcker någonting hos någon. Och sen har vi ganska tät växtlighet. En arbitrary world är ju lite på landet grejer. Kanske svår i no move. Men, vad gör man? Jag har en idé om vad det här kan vara. Jag är dock inte helt 100. Faktiskt. Men det här säger mig någonting. Men det där, att bussen där ser ut så där, gör mig lite osäker faktiskt. Nej. Och blått i början, okej. Ja, det finns inte så mycket mer att gå på om inte någon som är väldigt duktig på växter. Hade vi någon bollard här? Nej. Ja. Vänta här nu är jag ute och snurrar helt och hållet där. Nej, vi kör på den. Nu kör vi på den sidan. Då är jag verkligen ute och snurrar. Japp. Börjar bli dags att göra lite gissningar, tror jag. Var vi kan vara någonstans. Där har vi in. Vi har bara en spelare just nu. Men ni kan vara med. Ni andra som tittar också. Vi ska se. Jag räknar ner. 1, 2, 3, 4, 5. Och där stänger vi. Och ska jag gissa. Jag hade en idé om Sydamerika. Men så vart jag lite fundersam på den här. Är den på höger sida? Eller är den på vänster sida där? Det var det så, nej vänta, skyltarna är ju så där. Så den måste ju åka på. Den måste ju åka på den här sidan, på höger sida. Okej. Jag tänkte på Colombia, men är inte där en Mexiko? Nej. Det var korset. Eller nej, inte USA har ju också vissa gula. Nej, det är det inte. Det här är inte USA. Det här är Latinamerika. Eller någonstans där. Brasilien kan det ju vara, för vi har ju lite där. Nej, jag gissar på Brasilien. Och vi har växt. Ja, det är hugget så stucket. Brasilien är jättestort. Jag har sett det där. Här finns det ju röd jord, men det är inte riktigt röd jord. Det var det. Och jag har bara gått lite längre bort. Majestic, var var du någonstans? Du var i Österrike. Det var det inte. Vad varmt det är. Tycker ni det är varmt? Ni som kollar. Jag har druckit upp den där snart helt och hållet. Vi trycker på nästa. Fortsätter. En ny omgång någonstans. Ska vi börja kolla på vad vi har för sol? Jag tror inte solen är där. Jag tror det bara speglar sig. Men den säger inte så mycket, den där solen. Man kan ju se vart man är, vilken halva av världen man är i. Om man tittar söder eller norrut. Det är mycket varmt. Ja, det är det, Knutan. Det är, jag håller på att svettas. Jaha. Okej. Om ni tittar på skärmen nu så ser ni en väldigt bra meta faktiskt. I himlen här. Lite konstigt är det. Men det är en väldigt bra meta. Då har jag en liten idé om vad vi kan vara. Men. Man kan bli lurad. Vi ska ta upp det sen. När alla har gissat som vill gissa. Men vi kollar vidare lite här. Gör vi.
För ni ser här, det och det är väldigt känd meta, ett speciellt land. Men det finns ett land till där man kan se sånt här på himlen. Vi har vita hus, eller vad är det? Stenhus? Stenväggar. Har vi. Kan man läsa på den där skylten? Inte kan jag det i alla fall. Där har vi stopp. Frågan är var vi är någonstans. Sen har vi ju de här. Bollards. De är ju väldigt bra på att lära sig. För de ser ju olika ut i olika länder. Gör de. Den där är röd med svart topp. Det borde ju säga mig någonting faktiskt. Om det kanske är det andra landet som jag tänker på. Eller om jag blandar ihop det. Här har vi ju en antenn. Bilantenn. Så vi åker ju definitivt på högertrafik. Är det. Det tror jag. Det ser ut som en antenn där också. Den har gått ihop lite. Ni ser på skylten där också. Oh. Japp. Och som sagt var, vill ni att jag ska zooma in på någonting på kartan så får ni jättegärna skriva det i chatten. För vi spelar ju tillsammans. Gör vi. Jag glömde göra så här också. Så, där så. Vi går tillbaka. Det där. Japp. Ska vi börja runda av med gissningar? Jag räknar till 5. 1. 2. 3. Och så 4. Och 5. Ursäkta för min dåliga handmotorik. Och vi stänger gissningar där. Då ska jag gissa då. Om jag bara tittar på bilden så här. Så skulle jag säga Grekland, Medelhavet, östra Medelhavet. Kanske Italien. Solen sa mig inte så mycket för det var ju bara västerut här typ där. Det speglar sig, det var nog kanske på väg neråt. Visserligen solnedgång. Men här fick vi en rift in the sky. Till och med 2 rift in the sky. Och vi har nästan 3 rift in the sky där. Då finns det ju nämligen så här, ni som spelar GeoGuessr vet att det finns här i Albanien, men det finns även här i Montenegro. Och jag kommer inte riktigt ihåg hur bollar ser ut i Albanien. Men jag tror det kan vara Albanien eller det är här någonstans. Jag sätter i norra Albanien, det är ju berg. Så det ser jag här på kartan här, så ser ni ju, det är berg. Ja, det är väl där nog bra. Det var söderut så. Ja, det kan ju vara däråt visserligen. Ja, jag är osäker men jag gissar. Albanien gissar jag på. Var var vi någonstans? Var vi i Albanien? Ja, vi var ju till mest södra. Då ska jag försöka komma ihåg att bollards i Albanien är helt svarta med en sån här röd reflex på. Men det där är en av de bästa meta som finns i GeoGuessr. En rift in the sky. Uppe i himlen. Då är du i Albanien. Det kan också vara i Montenegro, för det jag har sett på vissa. Att man kan vara i Montenegro. Men ofta så är du i Albanien. Då ska vi göra så här så jag ser hela listan där. Hej Lesnedan, va? Kommer du in va? Och vi börjar gissa. Ja. Hoppas du haft det bra. Jag klickar. 4:e omgången. Och som sagt var, vill ni att jag ska zooma in på någonting så gör jag det. Bara skriv i chatten. Annars zoomar jag in lite så här. Där har vi en bil. Jag vet inte vad det är för bilmärke det där är faktiskt. Och där har vi någon på en moped eller en motorcykel.
Vad har vi här? Där borta är några telefonstolp. Där har vi en bra telefonstolpe. Den ser ut som ett kors. Ja. Det är mulet, så har vi nog sol. Här har vi en sol. Lite halvvägs åt söder där. Eller? Ja, kanske ganska söder. Ändå. Vad är det här då? Nej, en sten. Ja. Jag har faktiskt ingen bra gissning just nu. Det är ingenting jag tänker på. Vad det här kan vara någonstans. Eller, jag har en liten gissning på världsdel, men... Fast, ja... Den där är där. Ja. Så vi åker på den sidan och vi har dåliga vägar. Det är grönt. Vad är det här? Här har vi några tropiska växter också. Jag är inte bra på växter. Är jag inte. Det heter jag, men det kan hjälpa om det är någon som är duktig på det. Det bästa vi har... Här var ju ett hus också, eller något slag. Eller ett sånt där tak för djur eller någonting sånt där för skördekropps. Vad är det nu det heter på svenska? Ja. Och så någon sorts pinne där. Vi har inga bollards här. Men det brukar vara dåligt om det är i den världsdelen jag tänker. Men den här delen, att vi hade solen. Så där. Nej, det är lite svårare för mig i alla fall. Faktiskt. Det bästa vi har i metaväg att gå på, förutom naturen, är de här bilarna. Och den här motorcykeln. Och vi har en registreringsplåt där som jag inte riktigt känner igen. Jag kan definitivt säga vad vi inte är i världen. Det kan jag definitivt göra. Nå. Vad har ni för gissningar? Och där kom det in två, ni som spelar den just nu, 2 gissningar på en gång. Men jag säger 1, 2, 3, 4, 5. Och vi låser. Då ska jag gissa då. Det är inte Europa i alla fall. Det är inte EU. För vi har ingen blå streck där och det är inte Italien, för det brukar vara på båda sidor. Visserligen blått, tror det finns det även i Turkiet. Men det här är inte Turkiet. Det här är inte Turkiet. Jag skulle tro att detta är Afrika. Men de kör på höger sida, va? Tror jag vi ska se. Eller? Det ser ut som det. Och då skulle vi vara någonstans här. Det är inte Ghana. Eller vänta. De kör inte alls på höger sida. Vänster sida menar ju. Om han kör där på den sidan där, då borde det vara vänster där, eller hur? Nu är det jag som får solsting här i värmen. Jag tror ju att det är vänster sida, eller hur? Den där. Vi kollar, och sen är det så här. Så det ser ju väldigt afrikanskt ut. Den där ser ju lite afrikansk ut också. Och den där är ganska avlång. Så det... Och det är inte röd jord direkt. Och vi har ingen sån där tratt eller lur på bilen vad jag kan se. För då brukar vi ofta vara i Kenya. Nej. Jag tror, när det är så här grönt, att vi är någonstans här. Antingen kan vi vara i Lesotho, men jag har för mig att det är lite mer berg där. Så jag kommer gissa här emellan Lesotho och Eswatini i Sydafrika. Det är min bästa gissning, så det låser jag in. Och nej, det var Indien faktiskt. Det var Indien. Jag tyckte de såg lite afrikanskt ut. Ja. Här ser det väldigt torrt ut ju. Ja, eller hur? Chincholi Kaldat. Ja. Vi var alla långt ifrån. Det som var närmast
Jag var ledsen idag som var i Filippinerna. Nej, den där var svår. Men den här kartan är svår. Den är det. Jag har spelat den väldigt lite. Då har vi 5:e omgången på en Arbitrary World i No Move. Och här har vi höga berg. Väldigt höga berg. Vi är omringade av berg. Om jag inte visste bättre skulle jag tro att det här var på ett speciellt ställe där det finns höga berg. Men jag tycker inte riktigt att naturen stämmer, va? Eller? Inga hus. Var har vi solen då? Ja. Det kan vara så faktiskt att vi är där. Det kan vara så. Jag har en tanke. Men jag tycker inte riktigt det ser ut så. Men väderstrecket, det är ju söder. Ja. Ja. Det här verkar inte vara någon stor väg som vi är på. Så snälla är inte geogester. Vad har vi här uppe då? Vi har snö. Jag tänkte säga att det var en telefonstolpe, men det var det inte. Det var bara is på sidan av berget där. Ja, jag har en idé. Men, jag vet inte. Jag blir ju så här lite osäker. Det vet ju ni som har kollat på mig förut. Och kollat på mina videor. I senaste videon igår så försöker jag hitta väderkvarnar. Kolla in den efteråt, streamen sen. Lite svår karta var det faktiskt. Vi zoomar ut så där, så kan vi kolla neråt. Vad har vi? Vi har grusväg. Har vi. Och en väldigt blurrad bil. Ja, jag har om 2 platser ungefär. Vad det kan vara. Det är det där med solen där som, ja. Hälften av de som spelar har gissat. Så vi tar och räknar ner. 1, 2, 3, 4, 5. Så gör jag gissningar nu. Annars stänger jag. Där har vi stängt. Då ska jag gissa. Solen här, det är ju lite åt söder. Om man tittar söder, solen så. Och det tänker jag ju på Island. Men är bergen ser ut så här? Jag hade en liten tanke först om att det skulle vara Älvslandet. Här nere. I Chile. Men väderstreck kan ju lura en ibland. Men jag tycker att det är ganska söderaktigt ändå. Jag känner det här är inte min karta riktigt. Det här är inte min karta. No Move är mitt spelsätt. Jag älskar det. Det gör jag. Och den här säger mig lite. Det ser ju så friskt ut. Och så. Men. Nej, jag får ta och gissa. Vänta, det kan. Nej, inte Grönland, va? Nej. Det måste vara mera. Det beror på vilken tid på året det är taget. Eller kan det vara Färöarna? Nej, jag gissar på Island. Jag kommer gissa på Island. Vad är kartan? Där är kartan. Jag går på väderstreckor. Och lite på hur det ser ut i naturen. Och vi hade ju berg. Har vi någonstans. Här till exempel. Jag vet inte hur det är. Men här ser det ut. Vi har ju berg runt om. Så jag gissar här. Vi gissar där. Och det var på Island, men det var ännu längre ut. Jaha. Låg havet så. Titta. Här har vi berg också. Där har vi berg. Det finns till och med en vandringsstig som heter berg. Här har vi en bergstopp och där har vi en bergstopp. Längs 946, om det är någon som åker på den.
Jag var närmast. Majstik trodde Österrike. En bra gissning, det kunde det ha varit. Det var ju höga berg och så. Men just naturen tyckte jag såg ut som... Jag fick 15 236 poäng på det. Så jag vann. Lesnidan var gissade inte sista där. Han hann inte, tror jag. Och Majstik 1240 på den. Med totalt 3029. Ja. En svår karta. En svår karta. Men vi ska inte sluta spela nu. Vad tycker ni om att spela på det här sättet som vi gör nu? Skriv i chatten vad ni tycker om vi ska gå tillbaka till det gamla sättet. Men för ni som inte var med, vi ska välja spelsätt. I GeoGuessr finns det 3 stycken som ni ser här, så vi väljer det. Och sen tog inte jag bort Arbitrary World från den. Det glömde jag. Gott folk, vi har väldigt svårt. En NPC, det svåraste spelsättet. Det svåraste spelsättet. Och nu snurrar vi. Jag kommer ihåg att ta bort det vi får så vi kan pricka av lite. Och vi får... En NPC med Flags of the World. Alltså flaggor. Det ska finnas en flagga i bilden. Nu är ju grejen så här. Att det kan ju hända. Det kan hända att flaggan är bakom oss. Det kan vara så. Och då ser vi inte flaggan. Nu ska vi se. Men jag ska bara ta och lägga upp den här i helskärm istället. Men jag kommer ihåg det, för det glömde jag ju först. Men nu har vi ljud i alla fall. Om ni kommer ihåg, ni som var med i onsdags, då hade jag ju problem med spelljudet. Flags of the World. I NPC. Ja. Det låter ju spännande. Så vi trycker på den. Så där. Jag vill ha den. Så gör vi så. Och där tryckte jag bort den. Jag tänker högt ibland bara. Så där. Ni kan joina via länken och vara med eller scanna koden. Och då får ni upp en karta på er skärm. Får ni. Och för att se vad ni ska gissa så får ni kolla på streamen. De bilderna jag visar. Och ni kan be mig zooma in på olika saker också. Så, NPC. Då är det bara en bild. Vi får en enda bild. Och så ska vi gissa var vi är någonstans i världen. Det är det spelsättet som jag har spelat minst av. Så vill ni vara med, så ta och klicka på länken eller scanna koden. Så börjar vi alldeles strax. Jag åkte min burk. Det är inte farligt att vara med. Man behöver inte vara proffs. Behöver man inte vara. Så är det ingen som vill vara med. Det blåser här, ursäkta. Så, ljuset är tillbaka. Japp. Är det ingen som vill vara med och spela?
Jag klickar på start, får jag köra själv då? Ni kan joina medan vi kör igång också. Jag tror jag är själv just nu, faktiskt. Men då har vi lång tid. Om det är någon som vill vara med så kan ni faktiskt, jag tror man kan joina nu fortfarande och gissa. Det kan ni göra. Okej. Jag har en uppfattning om vart vi är någonstans. Jag är inte helt säker på det. Det är varmt. Och det är fotboll idag, så jag vet att det är många som inte sitter vid datorn. Alla kollar på matchen. Men jag är noll fotbollsintresserad. Och det finns väl några till som inte är fotbollsintresserade. För det är några som kollar i alla fall, ser jag. Japp, det är ingen som vill vara med. Nu gör vi så här då. 1, 2, 3, 4, 5. Kul att göra det när man är ensam. Och där låser jag. En NPC, vi har inte med den här bilden. Jag tror det kan vara Mongoliet. Eller Kirgizistan eller någonting sånt där. Men Mongoliet är min tanke. Och då sätter jag i huvudstaden, för jag tror det brukar vara det på Flags of the World. Vi klickar. Det var Kirgizistan. Det var Kirgizistan. Jag pratar ju om det. Ja. Här är nästa bild. Det kan vara en flagga här i närheten, men den kan också vara bakom oss på kartan. Så var är detta? Det här var jättesvårt att köra Flags of the World i det här. Det här var inte. Jag vet inte 17 vad det här kan vara. Vi har hästar. Jag tänkte säga, nu vill jag just kolla norrut också. Är det Wien eller någonting sånt där? Fan, jag var i solen någonstans. Men ingenting att gå på. Och jag räknar inte ens ner just nu heller, eftersom det är ingen som spelar. Jag låser bara. Och så gissar jag. Jag skulle gissa på Wien, eller nej, Budapest eller någonting sånt. Skulle jag gissa. Vad har vi? Där har vi. Jag sa Budapest, sa jag. Ungern. Man kan tänka mig att det kan vara här. Jag vet inte. Det här var jättesvårt. Det var Österrike. Det var Wien faktiskt. Var det? Vem vet? Flaggor var inte så lätt. Speciellt som jag sa, det kan komma bakom oss. Här ser man ju flagga. Och den här flaggan känner nog många igen kanske. Jag tar och trycker och låser. Vi är i Turkiet. Eller nej, vänta här nu. Vänta. Blanda ihop här nu. Är det Tunis? Nej. Det är varmt. Det är nästan för varmt för att streama idag. Blanda ihop saker och ting här nu. Då blir det ont i huvudet för mig. Nej, det här är... Hur ser Tunisiens flagga? Vänta, Nej, jag sätter Turkiet. Det var min första tanke, men... Nej, det var Somalia. Har de en sån flagga? Det visste jag faktiskt inte. Så ni ser, jag är dålig på att gissa också. Jag skäms inte för mig. Jahopp. Och vad kan detta vara? Vi har flaggor där. Flags of the World i NPC är jättesvårt. Det här var inte det bästa, kan jag säga. Indonesien, Malaysia.
Jag gissar på Malaysia. Det är bara jag som spelar om ni undrar varför det går så snabbt. Eller snabbt. Det beror på hur man ser det. Det kan vara Singapore också. Det behöver inte ens vara Malaysia överhuvudtaget heller. Det gissar. Det var det inte. Det var Uganda, va? Jag tyckte det såg asiatiskt ut. Kampala, eller? Ja, Kampala. I Uganda. Inte det bästa. Vi klickar på nästa. Nu har vi gula skyltar. Eller är det en taxi? Det kan vara en taxi. Ja. Vi har vita skyltar där borta. Och vi har... Ja. Och vi har sådana hus. Och vi har gult. Kan det vara att Turkiet har de gula taxiskyltar? Eller är det någonting så här Bulgarien eller någonting Rumänien? Alltså det är väldigt höga hus. Det är inte några... Eller så är det så här Kirgizistan igen. Eller någonting sånt. Det låser. Eftersom sagt var det är jag. Men ni får gärna vara med och spela. Men nu har jag låst den här omgången. Det är nog östland i alla fall. Det kan ju vara Var det en flagga någonstans som jag missade? Vi kan ju inte zooma in eller någonting. Det här var svårt. Det här var svårt. Nej, jag tror på... Det kan till och med vara Istanbul. Jag vet inte. Jag gissar på det i alla fall. Nej, det var Ryssland var det. Det var Ryssland. Grozny var det. Grozny. Var det inte där det var krig? Någonting sånt. Vi trycker på resultatet där. Men det var ju bara jag som spelade. Och det var ingen bra omgång. 6912. Det var inte något bra. Jag måste dricka lite mer. Ja, är det några som kollar? Några kollar. Inte många, men jag förstår det är ju fotboll. Men det måste ju finnas några mer personer som inte gillar fotboll. Alla kan ju inte älska fotboll. Men nu tänker jag så här. Eftersom det inte är någon som spelar just nu. Eller om det är någon som vill vara med och spela så kan ni skriva i chatten. Annars kommer jag köra. För jag har ett hjul till. Om ni såg. Eftersom det inte är någon som vill spela. Jag ska gå till kartan. Till hjulet. Jag såg det. Ser ni den nu? Japp. För jag har ett Sverige-hjul också. Så det stod på huvudhjulet där så stod det Sweden. Och då kommer man upp till den här. Det kan bli Sverige. Det kan bli Systembolag, roliga namn, 100 största städer, Max-restauranger, ICA-butiker eller dum test. Så jag tänker helt enkelt att vi kör så här. Och så kör jag en karta. Och vill ni vara med så får ni jättegärna skriva i chatten. Det är meningen att vi ska spela tillsammans. Men senaste då var det bara jag som var med. Vi har roliga namn i Sverige. Det gjorde jag en video på för ett tag sedan. Det var ganska roliga namn. Kolla in den på min kanal. Jag släpper ju en GeoGuessr-video varje fredag. Så vi ska stänga igen den. Så kan ni bara luta er tillbaka och ta det lite lugnt om ni vill göra det. Men ni får gärna säga om ni vill vara med och spela. Men vi kör, nu körde inte jag på vilket sätt vi skulle köra den där. Men vi kör den i moving. Det här var inte den. Nej, det här var en annan roliga namn. Roliga ortnamn. Men vi kör den. Vi kör lite roliga kartor och väntar. Är det här roligt namn?
Det här är verkligen Sverige. Det här är Kebnekaise, va? Eller? Jag har ingenting att gå på. Sverige ska det ju vara. Var ligger Kebnekaise då? Det ligger ju här uppe någonstans. Var är Kebnekaise? Vi ska göra så här också. Vi kan stänga av den där texten just nu, Östersson. Det är bara jag som spelar. Men säg hej i chatten och säg om ni vill vara med och spela, så ordnar vi det. Du. Eller skriv någonting annat i chatten. Jo, men Kebnekaise är det detta. Men var har vi det? Där har vi Jokkmokk. Kebnekaise ligger någonstans här, ja, eller hur? Jag har för mig att det ligger här någonstans. Var ligger Kebnekaise? Är det här uppe det ligger? Sommarlappa, Kvikkjokk. Tjärnberg. Nej, vi gissar helt enkelt. Det är någonstans här. Där. Var det Kebnekaise, eller? Jag tror det, va? Eller? Men jag förstår inte vad det var för roligt namn. Då ska vi se, har vi något roligt namn här? Ulricehamn. Roliga ortnamn. Jag förstår att inte så många har spelat den här kartan faktiskt. Badvägen Bol. Köttkullasjön. Ja, lite roligt. Lite roligt var det. Men om vi har Ulricehamn. Jag har 17 kilometer. Men vi har ju här borta har vi en skylt också. Ryd i Gällstad. Ulricehamn. Ska vi vara... Det är ju frågan om det. Vad har vi det då? Vad har vi det? Ryd. Vänta, Värmland. Ryd. Ed. Ryd. Här har vi Åmål. Dals-Ed. Jag måste hitta vägnamn. Jag kan inte tänka just nu. Kanske inte var så bra idé och streama på... en av de varmaste dagarna det här året. Det har ju åskat idag. Har det gjort. Men ändå så står luften helt still. Det blåser ingenting. Det händer ingenting. Har ni haft regn hos er idag? Vi hade regn här på eftermiddagen och åska. Jag trodde det skulle bli lite svalare då, men nej. Det vart det inte. Här har vi några stugor. Någon som klipper gräset. Nej, Knudan. Jag håller med dig. Och jag känner att jag är väldigt slö i huvudet. GeoGuessr kanske inte var bästa spelet en sån här dag. Ljungsarp. Ölsträmma. Det var ju lite roligt. Det var ju lite roligt. Eller Gröna Högar, det kan jag tycka också. Men Ulricehamn. Jag kan inte riktigt tänka. Men Ulricehamn är ju här nere någonstans. Vi hade ju Ryd. Eller jag är helt ute och cyklar. Ödeborg, vad hade vi inte? Nej, Ölströmma. Jag klarar värmen ganska bra, Knudan. Med tanke på mina lungor är ju inte jättebra heller. Men med tanke på att jag äter väldigt mycket kortison, så blir jag ju varm av bara den anledningen. Jag ligger ju fortfarande på 7,5 milligram kortison. Men Ulricehamn. Kan vi se en vägnummer? Vägnummer, här har vi något mer. Är det till Ryd? Nej, det var Ulricehamn, eller hur? Jönköping, Ryd. Ja, vänta, Jönköping nu. Nu trillar polletten ner. Det är varmt så in i Norden. Här, då ska vi se. Ryd 19. Nu går jag lite längre bort här, för jag vill se om vi har något vägnummer. Här delar sig vägen igen. Här har vi Ryd däråt, okej. Men vad tog Jönköping vägen då? Ja, det är det. Det är så kvart. Det är så kvart. Det är det. Rent med naturens eget städsystem.
Köttkulla, ja. Köttkulla, men om vi hade Jönköping där. Här har vi Ryd. Det är den här vägen. Här, vi är någonstans här ute. Nu jäklar. Nu går vi tillbaka här. Där har vi Ulricehamn däråt, tack. Och det var norr väg ut. Så. Och jag tar bort chatten som vanligt. Badvägen. Och sen hade vi... Var Köttkulla åt det här hållet. Komosse, Gällstad, Ryd däråt. Vi har ju Ryd däråt. Vi har Ryd där. Öst. Där har vi Ryd. Vänta, Ryd här. Fast det kan inte vara där. Eller? Det kan det ju faktiskt vara. Vägen går ju... Eller fast här är ju ett samhälle. Esperedsvägen. Vad har vi Espered då? Gällebod, Norra Svinhult, Munkabo, Bottnaryd. Vänta, Espered, vi ska se. Espered. Eller är vi här inne? Är vi här inne? Operaliden. Åsaliden. Mulseryd. Men vi är ju inte ens i Ryd. Det är, vi är ju öster om Ryd. Nej, vänta. Vi är Vi är väster om Ryd. Vi är väster om Ryd. Men hos den här vägen måste vi vara Mulseryd. Norra Svinhult. Kan det vara 2 mil dit? Torrhult. Nej, vi får gå lite däråt. Vi får göra det. Vi får göra det. Jag vet inte vad det här samhället ens heter. Det kunde vi ha läst på skylten där. Precis. Gör som Nightbot säger. Glöm inte att tumma upp. Sen prenumerera och följ. Där kommer du med cykelkärra. Nu kan vi se vad det är för samhälle. Vi ska bara gå ut förstås. Nej. Det är Köttkulla. Det är Köttkulla. Det var det som var det roliga. Okej. De behövde lägga skyltarna på något annat ställe. Köttkulla. Men nu måste vi vara en bit ifrån. Vi är i Köttkulla och vi åkte mot Ryd här. Vi åker mot Ryd. Här har vi, vad heter den här sjön? Kötthuset, eller vad heter det? Köttkulla vattenskyddsområde. Här har vi en väg också. Ljungsarp. Ja just det, vad är det här? Det var Ljungsarp, just det. Vad står det på den här då? Jönköping. Ryd. Jönköping, Ryd. Vi har Jönköping där. Och vi hade Ryd där. Odla denna väg. Här har vi Gällstad. Hade vi inte det någonstans? Jag kan inte tänka just nu. Månstad. Där är ju Gröna Hög. Vi måste ju vara här någonstans. Någonstans här. Nej, vi sätter det. Jag orkar inte leta. Det var vi. Köttkulla var så lite så det fanns inte... Där, Köttkulla. Och Gröna Högs IK. Det var väldigt liten. Köttkulla. Ja, rätt så ska i alla fall. Här har vi Kukkolaforsen. Ganska roligt namn. Jag tror vi är uppåt i landet faktiskt. För det är ju finsk klingande. Samisk Kukkolaforsen. Vi är vid forsen. Vänta, vi hade ju busshållplats. Kan vi... Hallå. Kan vi se vilken länstrafik det är? Där har vi Norge, Finland. Ja, tack. Då är vi ju långt upp är vi.
Precis. Det är vi, Kukkula. Men den här heter väl inte mot... Här har vi Kukkula. Det här var ren tur. Jag visste inte att Kukkulaforsen låg precis där. Det visste jag inte. Kukkulakolan Kiosk Catering. Ja. Det ligger på båda sidorna, både i Sverige och Finland. Okej, men vi måste vara i Sverige för vi tog ju en Sverigekarta. Kukkulaforsen. Gränsen är väl där. Hur finns det någon bro eller någonting? Eller är vi där? Nej, vi måste ju vara här. Någonstans här i Kukkulaforsen. Och det var vi. Vi var precis där. Jag tyckte inte det såg rätt ut på något sätt. Hallå? Om det är någon ny som har tittat in så är vi i Balle. Är vi? Det är meningen att vi ska spela med tittare. Men det var ingen direkt som ville spela. Så därför så kör jag lite kartor ändå, gör jag. Ja, Lesnidan, jag har ju snurrhjul. Men det var ingen som ville spela just nu. När jag försökte starta en ny omgång, Lesnidan. Så därför... Är vi i Danmark nu? Ja, Balle i Danmark, ja. Men jag vet inte var Balle ligger. Jag tänkte inte på att det är fotboll och sånt. Jag är inte intresserad av fotboll, Sverige-matchen. Men vill du vara med och spela så kan jag starta ett nytt hjul och snurra. Och så kan vi spela. Där ligger Balle. Där ligger Palle. Ja, okej. Men jag kan köra efter här. Jag hittar Buaslätt i Västergötland här. För det är sista här så kan vi köra igång igen. För jag tänkte jag skulle använda hjul och köra på det sättet som Geo Peter kör. Lesnidan. Du känner ju till honom. Att man får kolla på min stream för att gissa var man är någonstans. Men det kanske inte funkar så bra på telefonen. Jag vet inte, jag gillar inte att spela GeoGuessr på telefonen. Även om jag har det. Vad kan Buaslätt vara? Var det speciellt roligt? Balle var ju lite roligt, det var det. Grannsamverkan, ja det... Ja, jag är lite skoj det med. Buslätt. Vi är ju någonstans här. Så nej, GeoGuessr. Precis, Buslätt stod det. Det gjorde ju det. Men jag tyckte att vi är i Västgötland i alla fall. Jättekul. Idag är allting svårt när det är så kvavt. Lesnidan, har du också det varmt? Hos dig? Jag har haft 27-28 grader här. Det var ganska varmt igår på midsommar också, när vi firade midsommar. Buslätt. Det låter ju lite som ett dåligt skämt. Gör det faktiskt. Eller ett pappaskämt. Finns det ingen större väg där vi kan se blåskylt så vi kan... Där vi Sundstrand, ja det sa ju mig mycket. Okej. Men vi hade åska här på Sundstrands förskola. Vi hade åska och regn här på eftermiddagen. Men inte vart det svalare för det. Här har vi... Nej, de vill inte vara med och bygga. Det här GBJ bygg, länsförsäkringar. Nej, jag vet... Jaha, okej. Jag vet ju ungefär vilken del av världen vi är här i. Sundstrand, ja. Perfekt. Så, på grund av fotbollen plus att det är varmt så in i Norden och midsommardagen så folk kanske festar idag med, jag vet inte. Men jag brukar ju streama på onsdagar och lördagar, då gör jag det. Då gör jag det. Men jag tror inte jag kommer slå något tittarrekord i den här streamen i alla fall. Sund. Var kan vi vara någonstans? Inget vägnummer. Jaha. Nej.
Det är inte så lätt att tänka just nu heller. Sunds här, vänta, Sunds? Det finns ett Sund här uppe, men det finns kanske på fler ställen. Är det här en motorväg? Är det en motorväg, då är jag glad. Jag kommer inte upp på den. Jo, det gjorde det. Vänta, vad är det här? Är det här den bron jag tror det är? Eller är det Uddevalla bro? Nej. Uddevalla har ju stad bredvid sig. Eller Uddevalla är ju en stad. Eller är det här uppe? Hur långt går Västergötland nu då? Här har vi Norge. Vad 17 är bron? Inte gamla Svinesundsbron. Är det här nya Svinesund? Där gamla Svinesund. Men det stod ju Sund. På spåret? Okej. Åker man tåg då eller? Läste den? Nej, jag gissar här. Det kan också vara här Uddevalla-bron. Tjosan. Var har vi Uddevalla? Där. Det enda där borta. Här kan det vara också. Överby Sund. Ja, det här är ju faktiskt i Västtrafik. Här står det Överby. Nej, jag gissar här. Vi är någonstans i Västtrafiksområdet. Vi var utan... Det var Uddevalla-bron. Nu gick jag in på kartan där och ser. På spåret. Vad sa det? Jo. Ska man åka tåg på den kartan eller? Eftersom det var på spåret. Det var det jag undrar. Okej, vi var utanför Uddevalla. Det var Uddevalla-bron. Hjärnan funkar sådär. 21 075. Rätt så skapligt. Men... Är det någon som vill vara med och spela? Hitta övergången, okej. Jag förstod att det var någonting sånt. Jag förstod det. Då ska vi se så här. Ska vi se om vi kan få ihop något spel då. Jag har ju bara fått ihop ett spel där någon var med. Och sen spelade jag det en omgång själv. Jag har 3 hjul. Läs det där. Jag vet inte om du var med. Jag har 3 hjul. Första hjulet bestämmer vilket spelsätt vi spelar. Och nej, inte NPC igen. En NPC. Det körde vi förut, det var ju jättesvårt. Och nu har jag alla tillbaka här igen också. Så vi snurrar. Jag har ett 3:e hjul om vi kommer in på Sverige. Nej. A Community World. Ja. Lite bättre än den andra kartan flaggor vi hade. För då hade vi säkert flaggor bakom oss, tror jag. Jag tror det. Jag gör så. Jag ska gå till rätt skärm. Och så gör vi så här. Jag råkar trycka bort det. Fullskärm är bättre. Det ser trevligare ut. Så. We have a winner. Ja, bra. Men det var inte riktigt där. Community Wall. Och vad hände? Nu tog jag bort allting. Ja, det gjorde jag förstås. Jag tog ju bort allting. Så, Community World. Där. Och vi skulle köra den i NPC. Play along. Gör vi så.
Så där. Kom igen. Där har ni länken. Om ni vill vara med och spela A Community World, en NPC. Vi får bara en enda bild och gå och gissa. Och Community World är en av de mest kända community-kartorna på GeoGuessr. Så det kan vara lite bättre än den andra. Flags of the World. Vi har 2 med. Om det är någon mer som vill gå med så hinner ni. Jag har streamat 1 timme här. Kanske inte går så bra i fotbollen, det är kanske därför fler kommer med. Som sagt var, vi spelar fler gånger om det är någon mer som vill spela. Vi kör igång. Och här. Gott folk. Det är den här bilden vi har. Var är vi någonstans? En NPC är inte mitt spelsätt. Det är inte det. No move är mitt spelsätt. För då kan man i alla fall panorera och snurra runt. Kan man göra. Men som sagt, vad vill ni att vi ska kolla på någonting tänkte jag säga. Men jag kan inte zooma in på någonting just nu eftersom vi kör NPC. Så det är den här bilden nu vi har. Vi har en höskrinda. Vi har träd. Vi har en sol. Åt söder. Och vi har en liten antenn. Har vi. Här typ. Har vi. Där jag rör med musen. Har vi en antenn. Det kan ju säga vilken världsdel. 2 gissningar. 1. 2. 3. 4. 5. Då stänger vi om det inte är någon som hoppar in. Om vi är låst, då ska jag gissa. Vi är i Europa, där vi definitivt. Vi skulle kunna varit i Sverige. Men någonting säger mig att vi är på andra sidan Östersjön. Eller vi kan vara nere i Rumänien. Takten också, det är ju faktiskt lite... Nej, jag fick en vibe av Baltikum. Litauen. Typ, det var det jag fick. En känsla av. Det kan vara en solig sommardag i Litauen. Det kan det vara. Ja. Det kan vara det. Jag tar det i Litauen. Och så någonstans ut här. Det behöver inte vara rätt. Det kan vara helt fel. Vi gissar. Det var Litauen. Vilken jäkla bra gissning. Vad hände? Har jag feber? Det var Litauen. Det var någonting som sa mig Litauen. Jag vet inte vad det var. Att det var någonstans uppe runt Sverige. Så ja. Men det kunde ha varit Rumänien också. Jag gissade på rätt. Lesnedan gissade på Estland. Det var väldigt bra också. Mappa. Gissade på 3:an. Är det du, Knudan, som är Mappa? Eller om det är någon annan? Om det är någon annan så välkommen. Vi kör igång. Nästa. Och vi har en ny bild. Oh. Hey. Jag vet inte om jag tycker att Community World i en NPC är lättare än Flags. Jag fick ju bara 6000 poäng på den kartan. Men vad har vi här? Vi har en grusväg. Vitt grus. Vi har berg. Okej, Knudan. Välkommen till dig. Mapp. Tumma gärna upp streamen. Hoppas du haft det bra. Det är varmt så därför är jag extra förvirrad idag. Jag brukar inte vara så här förvirrad. Även om jag brukar vara förvirrad. Men det bjuder jag på. Vi har... Är det en fyr längst bort i bilden? Eller? Eller är det bara sån där radiotorn? Vad har vi för sol?
Vi har den lite åt vänster tror jag, solen. Det ser ut som söder. Nej, den här är krånglig. Den här är krånglig. Så lite så. Du är så välkommen så. Jag som är icke-fotbollsnörd glömmer bort att det är Sverige-matchen. Att det många inte vill spela. Men i alla fall. Vi har en gissning. Jag har en liten idé. Men jag vet inte om den kan stämma. Ska vi börja räkna ner? Hälften har gissat. Alla som är med. Vi gör det. 1, 2, 3, 4, 5. Och nu som ni såg så räknar vi upp. Vi räknade inte ner, gjorde vi inte. Men vi tar och låser. Där. Då ska jag gissa då. Min första tanke. Det går ändå åt helvete så kanske kommer det folk snart. Ja, precis. Om vi visar oss dåliga så blir det bättre. Min första tanke var Island. Men sen, den här vita gruset gör mig osäker. Sen är det även så att solen där behöver inte betyda att det är på den här delen av världen. Men det kan också vara England, Skottland. Det är ju Hills kullar. Jag gissar på Skottland, men jag tror inte. Jag är högst osäker. Jag tycker inte riktigt. Det stämmer inte med grus. Det här gruset stämmer inte riktigt med Island. Inte för mig i alla fall. Men det är massa berg här uppe så ska det vara. Har de vit grus? Det är inte Mongoliet i alla fall, nej. Nej, jag gissar på Skottland. Men jag trycker. Det var Italien. Men det var norra Italien. Nej, det visste jag inte. Det visste jag inte. Lesnedan, du trodde också på att det var Skottland. Och Mappa, Irland. Det kunde det ha varit också. Det såg verkligen ut som det. Men vad har vi för del av Italien här? Ja, det är ju norra Italien. Ungefär på samma nivå som Venedig. Och sen kommer bergen här. Det var nedanför de bergen, precis där de börjar. I Italien. Ja, den var svår. Den var svår. Vi kör vidare. En ny bild. Vi kör Community World. Och det här är det enda vi har att gissa. Vart i världen är vi? Och vi har folk som går mitt i gatan. Vi har gula taxibilar. Vi har Renault. Okej. Det är ett franskt bilmärke, men det säger kanske inte så mycket egentligen, utan det finns ju överallt i hela världen. Jag tror jag känner 3-4 personer som har en Renault. Men det här är inte Sverige i alla fall. Vi har bostadshus, vi har en reklamskylt som inte går att läsa på. Ni kanske kan läsa på den. Vi har någon som säljer meloner, va? Eller? Melonförsäljaren är i stan, ser det ut som. Ja, just det. Nej. Och långt borta. Här borta. Där jag har musen. Och varför musen där? Ser det ut som att vi har en flagga av något slag. Det ser ut som det, men jag är inte säker på om det är en flagga faktiskt. Jag är inte det. En har redan gissat. Jag ska. Ja. Ja, det kanske är en flagga där. Då ska vi se. Ska vi ta och räkna, eller räkna upp, eller räkna till 5. Jag kollar i hörnet där för chatten där om ni undrar varför inte jag kollar rakt in i skärmen. Vi tar och gör det. Hälften har gissat. Så vi räknar. 1, 2, 3, 4, 5. Och där låser vi. Då ska jag gissa då. Solen tänkte jag inte på, men det står någonting där. Men den är väldigt långt åt fanders. För det ska ha någon direkt betydelse.
Jag tänkte några arabland. Jag tänkte Jordanien först faktiskt. Men så ser jag den här flaggan här borta. Och då vart jag lite osäker. Och så den här personen här som har slöja. Går inte riktigt ihop med den där. För det där ser det ut som att det är Tunisiens flagga. Men ingenting annat säger mig att det är Tunisien. Det är Afrika. Det är någon sorts röd flagga där borta. Vilken sida kör de på? De kör ju på höger. Det gör de säkert, eller hur? Ja. Och då är vi ju inte någonstans där i Afrika. Nej. Jag skulle tro... Kan det vara Tunisien? Har de börjat med gula taxibilar i Tunisien? Renault går ihop med det också. De är ju ganska fria i Tunisien, så alla går ju inte runt med hijab och sånt där. Nej. Jag tror på Jordanien. Min första tanke. Även fast det är en rödaktig flagga där. Men det kan vara någonting helt annat. Det behöver ju inte vara... Vi sätter utanför Amman. Någonstans. Där utanför Amman. Jag får ta det. Det var Tunisien. Och det var i en stad som jag inte har varit i. Ja. Anledningen till att jag blir lite nedslående av det här är att här i SOS där har jag bott och jobbat som reseledare. Jag har även bott här i Hammamet också som ligger här. Har jag också bott. För Tunisien har jag varit jättemycket. Som reseledare. Jag har även varit här nere i öknen och kollat på Luke Skywalkers hem. Har jag varit. Hej Applecat, tack. Jag har klippt mig. Men inte har jag blivit svalare för det just nu. Ja, det var Tunisien. Det bjuder jag på. Visserligen, det var vad är det? Det är 25 år sedan jag var resledare där. Så, ja. Det var ett tag sedan. Vi har en ny bild, omgång 4. Och det är NPC som sagt var. Och vi har ett berg som är ganska känt. Det är varmt just nu. Ja, det är det. Det är varmt så in i Norden. Och en annan som går på att äta mediciner och grejer gör att man blir ännu varmare och svettig. Så jag är dyngsur av svett. Trots att jag har fönster öppen och visserligen bakom gardinen här. För annars vart ljuset med kameran lite fel. Men det är skönt med värme. Är det? Ja, vi har telefonstolpar. Vi har vägräcke. Har vi? Vi har... vi har någon stor telefonstolpe ute på fältet där borta. Jag ska kolla. Eller kolla, jag kan ju inte zooma in, kan jag inte göra. Men här har vi. Det är någon sån här kraftledning heter det. Det här berget tror jag är ganska viktigt faktiskt. Solen. Ja, säger inte direkt mycket heller. Jag tror den är lite häråt, men det kan ju vara så att den håller på att gå ner eller gå upp. Faktiskt. Jag skulle nog tro att den kanske håller på att gå upp faktiskt. Men jag är inte säker. Jag har en idé om vad det här kan vara. Dock vet jag inte vart i landet som det här stället ligger. Det är mina gissningar. Om det är någon som vill vara med så spelar vi en ny karta om en stund. Efter det här. Om vi spelar en ny karta och då kan ni vara med. Då snurrar vi på ett hjul vad det blir för spelsätt. Och sen spelar vi en karta. Och så snurrar vi för att se vad det blir för karta. 1, 2, 3, 4 och 5. De som är med har gissat. Vi låser. Och då är det jag. Min första tanke var Japan. Det här berget här borta.
Det ser ut som heter det, det kända berget i Japan. Och jag tycker att det här är en sån här rund Japanstolpe. Och den där bilen där ser ut som en sån här boxcar. Men det kan vara helt snurrigt. Men jag kommer att gissa på Japan. Men som sagt var, jag vet inte var berget ligger någonstans. Det är det som är problemet. Jag tror inte det ligger söderut i alla fall i Japan. Om det nu är det. Jag tror jag för mig att det ska ligga någonstans här. Vi har Tokyo. Eller ligger ännu längre norrut. Eller ligger det söderut? Nej, jag har sett det där. Jag har sett det här. Här verkar det vara något. Det kan ju vara i Montnant det också. Det kan det ju vara. Nej, vi sätter där. Då trycker vi. Det var Japan. Men jag vill zooma in här och se om vi kan se om det hette Mount Fuji eller var det något annat berg. Är det här det ligger? Nagatomi, Komosenta Center, Gawashawa. Nej, det är ju så mycket. Jag ser ju inte det. Jag kan ju inte japanska heller. Kom upp till Norrland. Här är det svalt och skönt. Jaså? Mappa. Hur varmt har ni där uppe? Här idag har det varit 27,5 grader varmt. Och jag har nog 30 grader här inne känns det som. Men jag var närmast i alla fall. Var jag? Lesnedan var längre ut. Du trodde också? Där kunde det säkert vara. Du såg säkert något berg där. 17! Oh! Tack, det vill jag gärna ha. Och Mappa, var var du någonstans? Du var inte ens i Japan, va? Nej. Du var på Nya Zeeland. En bra gissning, men det kunde jag se att det inte var Nya Zeeland faktiskt. Men vi kör. Och det här är 5:e omgången på Community World i NPC. Nästa omgång så vill jag gärna ha så att vi kan köra No Move. Eller Moving. Vi har ökenlandskap. Vi har hus utan puts. Vi har gul vägmarkering i mitten av vägen. Vi har solen. Ja, lite åt nordist. Någonstans där. Så den hjälper oss inte mycket heller. Vi har en truck. Och vi har en massa sand. Och en del skräp också. Och en fläck på vägen. Det är det vi har att gå på. Var kan det vara någonstans? Var kan det vara? Nu är vi 3 spelare. Vad kul. Ja, det var 3 spelare. 3 spelare med. Förlåt. Jag är snurrig och varm. 1,5 timme har vi redan kört. Jag har faktiskt ingen bra gissning. Eller, har jag det? Kanske att jag har en gissning vad det här kan vara någonstans faktiskt. Ja, vi får se. Japp. Vi har fått in en gissning. Är det mer som vågar gissa? Snart tar vi och räknar ner. Alldeles strax räknar vi ner. Och där har alla gissat, så då gör vi det. 1, 2, 3, 4, 5. Och vi låser. Först visste jag inte vad det här var någonstans. Eller jag vet inte det nu heller visserligen. Helt säkert. Men sen tänkte jag på Sydamerika. Vi tittar på kartan. Sydamerika, vi har Chile, Peru. Jag vet att det finns ett område här. Det här området är ganska torrt. Om vi tittar nordist. Där har vi en väg som är nordist här. Men kan det vara det? Jag vet inte, jag är inte säker på att vi är här. Men den är i norr i alla fall och den går lite åt nordist hållet. Fast den går inte riktigt det går ju mer så. För jag tycker att det här ser ut som lite sydamerikanskt ut. Jag tycker med det. Nej, jag gissar på det.
Jag kommer gissa det. Vi gissar. Oh, det var Sydamerika. Och vi var i Peru, men det var längre norrut i Peru. Ja, den vägen linar bra också. Det gör den faktiskt. Tupac, okej. Lesnidan var närmast. Jag var på andra, för jag var i det landet i alla fall. Mappa. 3. Du var i Senegal. Nej, Gambia. Nej, Senegal. Det kunde det ha varit faktiskt. Det kunde det ha varit. Det var faktiskt inte så dålig gissning. Men jag tyckte inte det såg afrikanskt ut. Och SPX. Välkommen till spelet. Sydafrika. Det skulle det kunna varit också. Det skulle det kunna varit. Men jag tyckte det var lite väl torrt. Och jag vet att det där området i Peru. Här. Men även där tydligen. Vi kollar. Vad fick vi för resultat? Jag fick ju 14 244. Lesnidan vann. Gjorde han. Och där hade vi runda. Ja, just det. Precis så. Men i alla fall, han fick 15 159. Och jag har dem på andra. Sen har vi Mappa på 6 182. Och sen har vi SPX som kom med på slutet. Men vi ska ju spela. Vi spelar ju mer, gör vi, såklart. Då ska jag bara gå till rätt skärm här igen. Och där har vi fortfarande Community World. Ska vi ta bort den från listan just nu? Så att vi inte tar den igen. Vi kan ju göra det faktiskt. Japp. Men vi ska välja spelsätt. Så vi har de 3 spelsätten i GeoGuessr. Moving, No Moving och NPC. Och vi får en Moving nu. Får vi? Hej, TK Spex. Jag kör endast No Moving när jag brukar köra. Ja. Det gör jag också nu för tiden. Det är mitt favoritsätt. Jag är just nu i master. Första masternivån. Och jag kör bara No Moving. Ja. Men vi ska köra Moving, nu ska vi göra. Men vilken karta blir det? Vi får trycka. Det blir A Paintable World. Jag tror den är gjord för inte Moving, men vi kör den i Moving. An Arbitrary World, den körde vi i början av den här streamen. TK gjorde vi. Den var svår. Då ska vi se. Jag ska göra 100 olika saker samtidigt här. Då ska vi gå till rätt så jag ser någonting också. Så, nu kan vi hitta den kartan. A Paintable World i Moving. Jag vet att den är menad för No Move, men hjulet valde. Så Moving, Play Along. Här har vi kod. Och om det är någon som vill joina, så kan ni göra det. Var med och spela. Det är kul. En del är bra på att gissa, en del är dåliga. Jag är dålig 80% eller 70% av gången i alla fall. Och bra 30%. Det beror på lite hur man får, vilka kartor och sådana grejer. Helt enkelt. Japp. Är det några mer som vill vara med än de 2 som har joinat? Annars så kan man ju joina in under gången, kan man ju faktiskt göra. Man tar den där och vara med och gissa. Det kan man ju faktiskt göra. Lite svårt att... Jag kör typ inte rankat med ett rent guld. Det är svårt. Men det är roligt att köra dueller. Det är jätteroligt att köra mot andra. Det är jätteskoj. Och apropå det måste jag köra massa dueller här imorgon, typ. För det finns en liten chans att jag åker ner till guld igen faktiskt. Ja, men det pratar vi inte om nu. Någon mer som vill joina? Annars trycker jag på Start Game. A Paintable World. I Moving. Ursäkta, jag tror jag kom åt mikrofonen lite där. Och som sagt, vill ni att jag ska zooma in på någonting,
Så skriv det i chatten. Jag kör endast med mina vänner. Okej. Och säger ni ingenting så zoomar jag in lite på en del grejer ändå, gör jag. Här har vi. Det är ju inte latinska alfabetet. Jag kör endast med mina vänner. Ja, men det kan man göra också. DK. Det kan man göra. Här har vi någon skylt också. Här har du första skylten där. Som vi såg där. Så hade vi den där skylten där. Den är lite svår att se. Sen finns det någon här nere också. Hade vi några mera skyltar? Vi kollar. Här har vi skylt. Arsen T-pick. På vänstra sidan. Men du ser den. Eller menar du vänstra från vi gick ut? Här. Den kan vi kolla på. Här. Street workout. Okej. Jag trodde ju här var på ställe. Det här är ganska bra meta. Det här är ganska bra meta. Jag har en bra uppfattning om vad vi kan vara. Ja, det är tufft. Det är tufft. Det är därför du får säga till om jag ska zooma in på någonting. Men party mode. Det är det vi har kört förut. Mappa och TK inte har varit med och sett mina streamar förut. Så är det vi har kört. Jag har kört mina GeoGuessr live med i party mode har jag gjort. Så tycker folk att vi ska gå tillbaka till det till nästa live om 2 veckor. Så kan vi är öppen för att göra det. Vi kan göra kvar hjulet ändå och även köra så. Jag tyckte det var ganska kul att få lite ruljans på chatten. Här har vi några skyltar också. 3G. Japp. Vi zoomar ut. Här har vi. Vi kan ta och titta på solen faktiskt. Det kommer vi inte kolla på. Det gör vi. Vi kan kolla på omgivningen. Här har vi så. Vägar. Här har vi landsbygd. Vi har bilar. Det här var en väldigt fin bild tycker jag. Lite cool bild sådär. Annorlunda. Bussar. Heldragen linje i mitten. Telefonstolpar. Eller nej. Jo, nej. Du ser ut som spårväg. Eller trådbuss. Kanske. Här har vi belysningsstolpe. Vad har vi? Jo. Jag kom på en sak. Vi är ju faktiskt inte... Vi är inte i no-move. Det har jag glömt bort. Varför säger ni ingenting? Jag glömmer ju bort sådana här saker. Mitt minne är ju lika bra som en guldfisk. Men i alla fall. De som har gissat har gissat. 1, 2, 3, 5. Vi låser. Där. Ni får påminna mig det där. Vi körde ju moving. Det hade jag helt glömt bort. Jag bara snurrar runt på ett ställe. Men. Jag såg ju. Jag hade ju kunnat gått runt så här också. Hade jag kunnat gjort. Inte för... Ja. Men i alla fall. Jag tror. På grund av den där skylten vi såg där. Längst fram. Här i korset där vi stod. Och jag glömde bort att vi körde att vi körde moving. Så vad hade vi den skylten? Här. Var det va? Nej, vad var det? Var 17 var det någonstans? Eller var den här? Nej. Här.
Det måste ha varit här. Ah, ja. Men. Jag tror att det är Ukraina. Det finns. Och dels på det röda här på bilen också. Det kan vara Ryssland ändå. Men det stod ju UA. Gjorde det. Jag vet inte dock var i Ukraina. Jag gissar någonstans vid Kiev. Eller vänta. Det ser ju lite fint ut. Alltså det kan ju bara vara en solig dag. Nej, vi tar det. Vi tar vid Kiev. Vi tar vid Kiev. Det var ännu längre norrut. Vad hette det? Lutsk. Lutsk. Okej. Där var jag dålig på att gissa. Var jag. Men jag var närmast i alla fall. För jag valde huvudstaden. Det brukar alltid vara en bra idé. Mappa på andra. SPX. Tredje. Lesnidan var i Bulgarien. Ja. Nu kommer jag ihåg att vi är i moving. Så vi kan ju faktiskt röra oss. Men vi kan ställa oss och kolla runt lite så här. Först. Här har vi en flagga. Det kan ju avslöja jättemycket. Här har vi ju skyltar. El Calfette, Desivio, Dacito, jaha. Jag har en bra gissning, men den försvann. Jag hade en annan gissning. Vi har berg, vi har sjö. Det där är en vägpinne, så den är väldigt trasig. Vi kollar på bil. Ingen bil. Nej. Det går lite. Svart bil. Var har vi den då? Såg du en svart bil här? Var har vi den? Var det en svart bil här någonstans? Var har vi den då? Var har vi den då? Var den här bilen här borta du menar? Okej, vi gör det. Vi gör så här då. Så. Ja, där. Här har vi. Japp. Här har du. Svarta bilen. Med registreringsskylt. Det gjorde inte mig. Det gjorde inte mig klokare faktiskt. Här har vi en vägskylt. El Canafe. Säger inte mig mycket. Vad har vi för sol? Det ser inte jag. Jag ska inte ta fram kartan. Så. Ursäkta. Så. Vad har vi sol? Har vi sol någonstans? Nej. Men ni ser ju en flagga där. Den kan ju avslöja väldigt mycket faktiskt. Om man kan flaggor. En har gissat, så det är hälften. Så vi tar väl. Vi kan gå ner hit. Kolla där. 1, 2, 3, 4, 5. Och vi låser. Ja, på grund av flaggan. Vi går tillbaka. På grund av flaggan här. Nu var den borta där, men nu syntes ju här. Ja, den syntes här. Och så står det på spanska. Rio Gallegos, Aeroporto, El Canafe. Och flaggan här, nu ser vi den. Är inte det Argentinas flagga, men har inte Argentina svarta plåtar, eller? Nu vart jag lite osäker faktiskt. Men min tanke var Argentina. Jag ska gå, vi tar här och tittar. Nej. Det är ju så här bergaktigt. Vad har vi för sol? Vi har ju vatten. Vi har ju vatten. En bensinstation har vi också. Har vi inte vatten här? Jag tror kanske
att vi kan vara ända här nere. Fast det är ju grönare, men jag tycker ändå det kan vara en vinterbild. Fast det där är ju inte Argentina, vad dum jag. Det där är ju... Men vad ska vi vara då? Kan vi vara ända här nere? För jag tycker inte det ser ut som Buenos Aires. Vi har ju vatten. Mycket väderstreck. Norr. Ja, men vi har ju det här. Vi har ju norr här. Kan vi vara här någonstans? Eller här? Här. Jag gissar här. Argentinas flagga är jag ganska säker på att det var. Det var Argentina, men det var ännu längre ut. Det var nära Älvslandet, för det såg ut lite som Älvslandet. Och här ser vi, här stämmer det ju. Med vattnet där, vi såg kanten där från bensinstationen. Jag hittade vägen nu, efter jag gissade, ja. Oj. Nu gick jag ut här, här är vattnet. Så det stämmer ju bra där med gissning på den kartan. Gör det. Ja. Vi får köra vidare. Nu kommer vi ur där. Men vi kör så just nu. Vi har Cruz de Tejeda, San Mateo, Las Palmas, Playa de Nuevas, Telde, Pico Las Nieves, Rock Nuevo, San Bartolomé. Jag har en bra gissning på vart vi är någonstans. Är det någonting ni vill att vi ska zooma in på? Säg till. Här har vi Comore Central. Okej. Det är någon karta. Är det här en återvändsgata eller? Cruz de los Llanos. Parkering. Här finns det ju övergångsställe, även fast det ser ut att vara mitt på landet. Precis, glöm inte att tumma upp om ni var med och spela. Varannan vecka, varannan lördag kör vi geogäster tillsammans. Och varannan onsdag så kör jag simulatorspel. Och nya geogäster-videor kommer varje fredag. Så in och följ. San Mateo. En har gissat i alla fall. Ska vi gå lite längre häråt? Eller jag vet inte. Om inte någon annan säger någonting annat. Vi har solen. Jag sa inte så mycket det väderstrecket faktiskt. Vi hade någon palm där. Vad är det här? Restaurante. Grill. La Cumbre. Vi har palmer. Vi har palmer. Soptunnor. Nu gör jag så här, går tillbaka till utgångspunkten. Men vi kan ju gå häråt. Motorcyklar. Här hade vi ju fler vägar tydligen. Går tillbaka och kollar dem igen. Ja, visst. Här är starten. Här har de. Cruz de Tejeda. Ursäkta mitt uttal. Pico de las Nieves. Telde Ineo. Cueva Grande. Alla har gissat. 1, 2, 3, 4, 5. Och vi låser. Jag har redan en bra gissning så fort jag såg det här. Las Palmas. Gran Canaria. Det är huvudstaden på Gran Canaria. Jag ska åka dit i vinter. Jag har varit i Las Palmas, jag har varit. Och det står här Tejeda, Cruz de Tejeda. Jag tror inte att vi är exakt högst uppe. Men Teide, och förlåt uttrycket, är här uppe, högsta punkten här. Och här har jag varit. Så jag har kanske åkt förbi här. Och nu gick jag förbi. Jag har nog åkt förbi här. Om det här är korset precis där man åker dit. Eller, vad hette den där? Cumbre Cariolo. Och det var söderut. Men det är här någonstans, här i närheten. Det kan vara här Mirador. Var det norrut? Nej, det är söderut. Sydväst, ja. Men här har vi... Här har vi högsta berget i alla Carasoletejda. Så...
Nej, men jag trycker där det står Teide. Jag tror någonstans här i området. Det är på Gran Canaria i alla fall. Det är jag 100% säker på. Och det var det många som visste. SPX visste exakt. För du kollade vid väderstrecken och sådär. Men det orkar jag inte göra. Precis, 5K. Grattis. Jag på andra. Läste Dan på tredje. Ja, för du var där. Lite bit ifrån. Smack. Välkommen, Smack. Du var utanför Las Palmas där. Du hittade korsningen. Ja, men ibland har man ju tur. Precis som när jag hittade där på förra där. Jo, man ska ju göra det. Och mappa 5. Du var på Teneriffa. Inte så dum gissning. För du ser här. Här har jag också varit. Här. Park National de Teide. Högsta berget på Teneriffa heter Teide. Högsta berg på Gran Canaria. Teide också kan man säga. Men Teide med J. Bra gissat. Vi kör. Och man ska ju läsa vägnummer, det ska man ju göra. Vi tittar på solen. Och den säger inte så mycket. Kanske nordväst. Här har vi skyltar. Salud de Sarollo Integral Martino Infantil. De är infantila, nej. Okej, plan. Okej. Vi har bensinstation här. Bussar. Har vi några registreras på Burgos. Precis, glöm inte att tumma upp. Vi kan titta på bilen också. Vi har vitt här på bilen. Det är det vi har. Vi har vitt på bilen. Vad hade vi mer? Här var ju någon vägkors. Nej, det var ju de skyltarna där. Här har vi däck. Här står det ingenting. Nu har vi sådana hus igen. Som vi hade tidigare. Frågan är var vi ska gå någonstans. Vill ni att vi ska titta på någon speciell grej ni ser? Så skriv i chatten. Descarga de combustible. Okej. Nordväst, ja det säger inte mycket. Vi går lite häråt. Här står det någonting. Policia. Aha. Det här kan vara en ledtråd var vi är någonstans. Det kan vara en bra ledtråd. Vad det står där, det får ni läsa själv. Är det dags att gissa lite, va? För den metan var typ den bästa metan man kunde få. För då vet man i alla fall vilken del av världen vi är. Jag fick i alla fall reda på vart vi är någonstans. På ett ungefär. Här är en stad. Teofilna Ivia. Tigo. Är det känt märke? Här har vi begravningsbyrå. Funera. Söder Burgos. Det är en begravningsbyrå. Så mycket spanska kan jag. Japp, men vad säger ni? Dags att gissa. Eller? Jag ser att det är en spelare just nu. Så vi räknar. 1, 2, 3, 4, 5. Och vi fick in en spelare till. Dumt att det bara står en. Ursäkta om jag missade någon. Men det står faktiskt bara en players där. Vi låser. Vi är i Sydamerika. Och här hade vi till och med flagga, tror jag till och med. Vi är i Sydamerika och det stod ju... Nu kommer jag inte ihåg vilket håll det var. Var det här borta? Vi går tillbaka.
Jag kommer inte ihåg vilket håll vi gick åt här inne i stan var det. Här. Här har vi. Policia. Boliviana. Misek. Bolivia. Vi är Bolivia. Men var Misek ligger? Misek. Om någon som vet hur man uttalar. Det är ju en fråga om det. Men det är ju en mindre ort detta. Och vi har berg. Norrut. Vad har vi berg? Här har vi ju berg. Om man står här. Då skulle det vara norrut visserligen. Här hade vi ju någonting. Det kollar vi inte på UMSD. UMS. Ingen aning vad det betyder. Det ser lite torrt ut. Lite jordbruksmark. Så vi måste, det kan faktiskt vara här. För här är berg. Men det kan vara här. Här börjar berg. Men det är lite halvgrönt där. Här har vi ju. Här är bergaktigt också. Men här. Jag tror här. Någonstans. Vi är i Bolivia. Det tror jag definitivt. Det finns nog inte... Bolivianska polisen finns väl inte i något annat land. Vi gissar. Precis. Vi var ganska nära där jag gissade ändå faktiskt. Precis. Här har vi Misk. Jag var närmast. SPX. Var var du någonstans? Du var i närheten ju. Mappa, var var du någonstans då? I Chile. Men inte var ledsen. Mappa, du var ju i rätt världsdel i alla fall var det ju. Nej. Hur var ju det? Vi klickar på nästa. Vi kör. Sista rundan på den här kartan just nu. Och vi har... Piseto. Munkana Ponkon. Bara genom att titta på den skylten får man en idé om vad det här kan vara. Vi har en Opel under oss. Vi har registreringsskylt här. Som ni ser där. På Opeln. Det är samma Opel. Om ni undrar. Varför ser det konstigt ut. Men det är definitivt samma Opel. Fodora. Ja. H&M. Kan vi vara i Sverige? Nej, det är vi inte. Vi skulle... Basta var look point. Vart jag nästan lite osäker där. Ser ni någonting jag vill att jag ska zooma in på? Skriv. Annars tittar jag runt på lite olika saker. Jag kan knappt inte gå på gatan heller. Japp, jag vet också att vi inte är i Helskär. Men just nu så har jag glömt vad man trycker på för att komma till helskärm igen faktiskt. Jo, den här kanske vi inte ska visa i teamshoppen. Men de har en i teamshop i den här staden som är ganska stor verkar det som. Här har vi taxi. Det står Medical. DVT Medical. Solen är i öster. Gick vi in på parkeringsplatsen där fast jag skulle bara gå och kolla på en skylt i närheten. Jag kommer inte ihåg vilken skylt det var. Men här har vi en skylt på bilen. Här har vi bra meta. Här har vi väldigt bra meta. Det bekräftar min tanke om vad vi kan vara i alla fall. Vad står det där? Epulett. Vad det nu betyder. Det är väl infart. Betyder det visserligen. GeoGuess är det underbara roliga spelet. Vad har vi här? Är det Coop som ligger här? Här ligger Coop. Det är inte stora Coop, det är röda Coop. Vi är inte i Norge. Det är ett tips. Jag tror Coop har röda skyltar i Norge faktiskt. Men det är vi inte. Casino, Tropicana. Miscolish. Jag tror inte de har casino i Norge överhuvudtaget. Så. Nu kommer vi in på någon... Här har vi också. Arufar Warwas. Kultes.
Nemefuar. Punkt. Ni ser ju. Ni ser ju. Nu gör jag så där och så genar vi lite här. För här var det skyltar. Colorful Festival Talsuat. Leluk. Ursäkta uttalet. Om det är någon som har kommit in och det låter konstigt. Det gör det. Jag pratar inte det här språket. Inte alls. Keep walking. Det var det på engelska. Det förstår jag. Det pratar jag. Engelska kan jag. Jaha. Här har vi ännu mera skyltar. Som bekräftar var vi är någonstans. Dock inte vilken stad det är. Det har inte jag sett någonting. För det har jag inte någon uppfattning om faktiskt. Här har vi någonting. Park. Ja. Det är en som har gissat. Och enligt statistiken som jag har på skylten så är det en som har spelat. Hälften alltså. 1, 2, 3, 4, 5. Och vi låser. Då kom det in en gissning till. Konstigt att det inte uppdateras. Det måste vara någon bugg på GeoGuessr just ikväll. Men ni såg ju. Vad hade vi? Vi hade ju här borta. Här har vi språket. Bara på det kan vi se. Men vi hade ju här borta. Burger King. Här hade vi vägskyltar. Men vi kan göra så här. Vi går tillbaka. Här började vi. Och så såg vi det här språket som var så konstigt. Vi hade ju H&M. Och så gick vi här. Tror jag. Jag är inte helt säker, men jag tror vi gick här, ja, precis. Och så här hade vi en skylt. Nej, det var inte den. Nej, jag hittade inte den skylten. Men i alla fall, här. Här har vi. Ni ser. HU. Vi är i Ungern. Ungern. Och det ser du på språket här. Kiado. Och det ser ut som turkiska. Men vi är i Ungern. Frågan är om vi är i huvudstaden. Det är ju H&M. Vi har Rossmann. Okej. Det ser ju ut som en storstad. Nu, jag kan inga städer förutom Budapest. Så jag kommer att gissa på Budapest. Kommer jag göra. Men var är Budapest? Ja. Någonstans där. Det är väl bra. Och det var inte Budapest. Det var i Miskolc. Nej, det var det som Miskolc betydde. Men jag visste inte att det fanns en stad som hette det. Om vi drar ut så här så ser man inte det riktigt. Man ser ju Budapest. Ja, man ser Miskolc där faktiskt. Det gör man. Jag var närmast. SPX. Var var du någonstans då? Du var också i Budapest. Mappa. Du var ju också i Ungern. Du var i en annan stad. Du trodde inte heller att det var Budapest. Bra gissat. Resultat. Jag fick 19 000 på den kartan. Trevligt. Jag vann. Vi hade SPX på andra plats på 18 247. Mappa på tredje, 14 899. Lesnidan på fjärde, som inte gissade den här rundan tror jag faktiskt, som jag förstår det här är rätt. Det är lite nytt på att använda det här sättet. Jag brukar köra med party, har vi gjort tidigare på streamar. Och Smack, som inte heller gissade den här omgången. Men så ni bara registrerar det. Då är frågan om, vad har vi för tid? 21:07. Och det är lördag. Vi kör någon mer gång, va? Eller vad tycker ni? Vad tycker ni? Ja, Paintball World. Vi tar bort den för den har vi kört nu. Och då har vi ju så här. Jag vet inte om ni ser moving här. Så. Spelsättet. Och som sagt, då hamnar det på Sverige när vi spelar på kartan. Då har jag faktiskt ett extra hjul med
kartor i Sverige. Och nu ska vi köra No Moving. Jag förstår det, TK. Det är det som är lite kul. Det är därför man får skriva i chatten sådär. Det blir lite svårare sådär. Men om det är det bästa sättet eller inte, ni får gärna lämna synpunkter på det. Om ni tycker att det är svårt, så går vi tillbaka till att köra ett party som vi har gjort på de andra GeoGuessr-streamarna i nästa stream, som är om 2 veckor då vi kör GeoGuessr igen. Så kan vi köra party då, precis som vi har gjort förut. Eller så kör vi så här. Hjulet kan vi använda ändå. Ska vi göra. Vad ska vi spela för karta då? Men det handlar mycket, TK, om att samarbeta. Är det Sverige? Nej. En Zigzag World. I Nomu. Han gillar ju att köra i Nomu. Så den kartan, om jag kommer ihåg rätt, är gjord för Nomu. Eller NPC gillar ju han, är det förresten, va? Jag tror det. Men den här kartan har jag faktiskt kört någon gång för länge sedan. Det kanske var den jag gjorde en video på, jag vet inte. Ja, den NPC. Men vi kör den i No Move. Play along. Där, och No Move. Var det? Spela. Och så har vi det. Och där har vi länk i chatten. Och man kan scanna. En del tycker att det var svårt att köra på telefoner och sådär. Och för er som inte vet det, så får man upp en karta i telefonen när du klickar på länken eller registrerar dig med QR-koden. Som du gissar på. Men för att veta var du är någonstans får du kolla på streamen. Säga till mig att zooma in på den här registreringsplåten eller zooma in på den här lustiga gubben i hatten på gatan där. Och just nu ska vi ju köra No Move. Då kan jag inte röra mig, men jag kan snurra runt och zooma. Så det är det jag kan göra den här gången. Några fler som vill ansluta? Eller är jag för snabb? Precis. Gör som Nightbot. Tumma upp, samt prenumerera och följ. Jag är både live på Twitch och YouTube, tror jag. Japp. Det är jag. Som vanligt är det flest som är på YouTube. Och det är helt okej. Visserligen så kommer jag på nu att det är ju faktiskt YouTube-streamen som jag brukar dela mest på Discord faktiskt. Om jag vill ha mer folk på Twitch kanske jag ska dela den. Stockholmaren 08, kollar du inte på Sverige-matchen? Nej, stockholmaren, välkommen du. Jag är inte fotbollsintresserad för 5 öre. Jag är inte. Aldrig varit sportintresserad. Jag är intresserad av kartor. Man kan nog jämföra andras fotbollsintresse med mitt intresse för kartor faktiskt. Det kan man faktiskt göra. Även om jag gillar att spela andra spel också. Vet ni som har varit med på kanalen. Men vi kör igång. Zigzag. No Move. Stockholmaren. Det var tråkigt. Lycka till allihopa. Kom ihåg. Det är bara att säga till mig vad ni vill att jag ska zooma in på. Annars snurrar jag in. Och det kan vara fler med. Jag ser bara att det står en player, men jag tror den grafiken är fel. Så bara säga till om ni vill att jag ska zooma in på någonting. Där har vi sol. Stockholmaren. Du ser länken i chatten. geoguessr.com join. Så är du med. Du får upp en karta i mobilen. När du har registrerat ett namn. Och sen får du kolla på streamen. För att gissa. Var det är någonstans. Och sen när alla har gissat. Eller hälften. Då räknar jag ner. Och låser. Och så gissar jag. Och så ser vi vem som vinner helt enkelt. Men du måste kolla på streamen för att gissa var vi är någonstans, för annars vet du inte. Men okej, men man kan ju se vad du har gissat. Nej, det kan du inte göra. Jag gissar efter. När jag låser runlock här. Det är först då jag gissar. Stockholmaren. Ni måste gissa innan. Jag gissar efter er.
Jag gissar efter er. Så då kan inte ni gissa. Då är det låst. Vi har... Är det här... Vad är detta för träd? Är det det som börjar på B? Eller? Jag har ingen aning. Så nej, du kan inte se vad jag gissar. Kan du inte se. Vi har blåa. Jo, men det är nog sådana grejer. Du har gissat. Är du så duktig? Är du så duktig? Vi går upp här och tittar. Hade vi kollat på solen? Jag vet inte om vi hade gjort det. Solen står i öster. Det säger ju inte så mycket. Men var har de såna här några grejer? Jag kanske kan gissa var vi är någonstans. Nej. Det här är svårt. Jag ser att hälften har gissat om det stämmer. Jag vet inte. Det står 2 player. 2 guesses. Ursäkta om det är några fler som inte finns med i den statistiken. För jag vet inte. Det har blivit något knäppt med statistiken. Är det någon som vet hur man grejer till det? Då kan vi göra det. Men vi räknar ner i alla fall. Som det står. Så. 1, 2, 3, 4, 5. Och vi låser. Där. Nu är det bara jag som kan gissa stockholmare. Nu ska jag gissa. Och det här är ju... Jag tror det här är bananplanter. Jag tror det här är bananplanter. Solen sa mig inte mycket för den är i öster. Jag tror det här är bananplanter. Och vad odlar man bananer? Det gör man ju på olika ställen. Bland annat på Kanarieöarna. Men det här är inte Kanarieöarna. Jag vet faktiskt inte. Min bästa gissning är Indonesien. Jag är inte säker alls på det här. Inte alls. Det här kan gå hur som helst. Jag vet inte var i Indonesien jag ska sätta. Men det där ser bra ut. Det är inte den vägen i alla fall, för det här är bara en grusväg. Ursäkta. Men jag gissar där. Det var det inte. Det var Sydamerika. Det var många som trodde. Vi ska se var det var någonstans. Det var i Panama. Men där har du rätt i. Där odlar de nog bananer också faktiskt. Finka. Men det var ingen som trodde på Panama. Många trodde på just Indonesien, vad jag tyckte. Bruno som... Vi fick inga poäng där. Bruno trodde på Malaysia. Nej, Thailand. Thailand. SPX. Du trodde också på Indonesien. Och jag trodde också på Indonesien. Ja, det där var dåligt. Det var dåligt. Du heter Bruno i spelet. Okej. Bruno. Vi var lika dåliga här. Men det där var ett ovanligt ställe. Jag har aldrig sett det där stället förut. Men det finns ju tusentals kartor i detta spel. En ny plats. Vi har ju skyltar. Jag börjar zooma in här. Annars får ni bara säga vad ni vill jag ska zooma in på. Här ser ni språket. Här ser ni någon som har shorts och har strumpor i sandaler. Det brukar ju vara ett etikettsbrott. Men amerikansk bil, ja. Jag har ju någon uppfattning om vad vi kan vara någonstans, tror jag. Här var en skylt också. Ni kanske ser vad som står där. Stockholmaren, vi kör no moving. I det här spelläget så kan jag inte gå. Jag kan inte röra mig. Jag kan bara zooma. Kan jag göra. Och jag kan snurra runt. Just i det här spelsättet kan jag bara göra det. Sen finns det moving, då kan man gå runt. Och sen finns det NPC. Spelar man NPC, då kan man få den här bilden bara. Och det är det man ska gissa utifrån. Så nej, vi kan bara snurra runt och zooma. Så det är bara att fråga om ni vill att jag ska zooma in på någon speciell skylt eller någonting. Annars zoomar jag in lite så här och kollar på en del saker. För jag behöver ju tänka också vad jag ska gissa. Här var det väldigt konstigt fönster, men det ser ju ut som något industribyggnadshus detta. Vi kan titta så här. Här ser vi en antenn. Det var lite mörkt här också, den här bilden här. Vi står ju bakom här i skuggan.
En sån antenn. Stockholm, du brukar inte spela GeoGuessr, va? Men den här har vi ju flagga. Den har inte jag sett. Här har vi en flagga. Men den flaggan säger mig ingenting förresten, för det säger ingen land. Eller? Inte ofta. Nej. Jag vet inte om du är medlem, för man måste ju vara medlem på GeoGuessr om man vill ha spelet som så. Och betala för det. Japp. Hälften har gissat, definitivt har gjort det. Så jag tar och räknar ner, eller räknar upp. Kalla vad du vill. 1, 2, 3, 4, 5. Och vi låser. Om vi tittar här så ser vi att vi är ju österut i Östeuropa, Ryssland, för det är ju slaviska språket här. Vi har ju det. Vi har ingenting. Den här flaggan gör mig tokig. För vilket land har röd flagga? I Östeuropa? Eller om det är det. Eller så är det här bara en sån här flagga som är flagga för området eller någonting sånt där. Men det är ju rött. Men vi hade ju en flagga. Men det här är inte Kirgizistansaktigt där. Men sen har vi den här också. Det brukar ju vara i Europa. Hallå Kartak, välkommen. Tjena mors med dig. Tog mig gärna upp streamen. Hoppas du har haft en bra midsommar. Och så har vi bara industriområde. Ukraina skulle jag kunna gissa på faktiskt. Men... Vänta, vad har vi? Det är inte... Jo, det är ryska, va? Vänta, Ypra... Pahaja... Nej, jag kan ju inte det här språket. Det kan ju vara Bulgarien också, men ni har inte rött. TK. Ingen gissning i chatten. Du får gissa på kartan. För gissar man i chatten precis som det står där, som det har på där. Och det står där. Ingen gissning. Då kan jag bli bannad. Och jag vill inte bli bannad från GeoGuessr. Så jag bortser ifrån det. Ja. Jo, jag förstår det, TK. Jag förstår det. Och vägen är ju faktiskt lite då med den där flaggan där. Men vänta, den här flaggan har ju lite. Nej, jag kommer faktiskt gissa på Bulgarien faktiskt. Jag tyckte den där flaggan såg ut lite som... Ja. Det är en stad. Inte Nessebar för det är en turistort. Jag har varit här. Nej, det kan nog inte bli kanske. Det har du rätt i, TK. Så bra koll har jag faktiskt inte. Jag kommer gissa här kommer jag göra. Jag är inte helt säker. Det är mycket som är osäkert. Det var Ukraina. Som var min tanke. Men eftersom det inte var rött på bilen. För oftast Google-bilen har rött på sig. Men på en del bilder så har den faktiskt inte det. Så har den inte det. Så det kan vara Ukraina. Men i alla fall, ettan. Bruno, kom närmast. Du var ju i Ukraina. Du var ju på Krim. Och sen var det jag i Bulgarien. SPX, ursäkta. Du var i Omsk. I Ryssland ligger jag. Ja. Du kan nej. Nej, det är inte säkert man kan bli bannad i privata spel. Det är mycket möjligt. Det är mycket möjligt. Fast det här är ju lite halvoffentligt. Nästa omgång. Och vi har en stenvägg. Och klotter. Och rost. Ja. Har vi någon sol? Där kanske solen är. Nej, eller här. Här har vi hus i alla fall. Okej. Det var ju fint hus. Här har vi en bil. Här har vi en stolpe. Det är ju en sån här telefonstolpe som så.
Och när man var en GeoGuessr-spelare så kan de här stolparna säga någonting, men jag är väldigt dålig på sådana stolpar. Jag har blivit lite bättre på bollards, vägpinnarna. Oj, förlåt. Det var inte meningen upp kartan. Vi har... Den där platsen ger mig ingenting. Jag kan dock ha en aning. Alltså, vi har dålig asfalt. Har vi? Vi har dålig asfalt. Står det någonting här på väggen? Nej, det gör det inte. Ska vi kolla så här? Bilen är väldigt blurrad så det är ingenting vi kan gå på. Vi har en liten antenn. Har vi? Det kan ju säga någonting. Vad är det här för hus då? Vi har parabol. Förlåt. Jag höll för munnen, det var inte meningen. Parabol. Det är ju inte så ovanligt, men. Och den där. Vi har gissning inne. Vi börjar räkna. 5. Det är 5. 1, 2, 3, 4, 5. Och vi tar och låser. Om jag hittar rätt med musen. Där. Har jag någon aning om vi är här? Den här asfalt kan finnas på flera ställen. Jag har sett det i Frankrike. Det brukar oftast vara i Bulgarien, Rumänien. Men jag tycker det ser lite för norrut. Den där brukar säga att vi kan vara i Europa. Men det brukar vara lite blått också här. Eller är det bara jag som missar det? Kanske. Huset här säger ju inte mig Frankrike alls. Det säger mig Tjeckien eller någonting sånt. Vad hade vi här borta? Det kan vara Ungern också. Bilen här är ju ganska europeisk-aktig. Eller kan det vara Rumänien? Rumänien har dåliga vägar också. Det kan vara norra Rumänien. Nej, jag tror inte där i alla fall. Det kan ju vara Ungern också. Men just vägen. Eller så är det här Frankrike. Jag kommer inte ihåg vad de har. Men det är såna här. Eller Polen. De ser inte ut så där. Nej, jag gissar. Jag kommer gissa i Oradea i Rumänien. Ja. Nej, jag tror det är ganska bra gissning. Det var i Ungern. Det var i Ungern. Jag säger det. Man kan inte lita. För en meta är nämligen dålig asfalt brukar vara i Bulgarien. Men det här var i Budapest. Det var i Budapest. Jag pratade om Ungern. Vem var det närmast? Det var jag faktiskt, jag. Fast jag var långt ifrån. Men vi hade även SPF. I Rumänien också. Och sen hade vi Bruno. Du var i Serbien. Ja, det skulle du kunna vara också visserligen. Jag är väldigt dålig på Serbien. Det är jag extremt dålig på. Så jag vet ingen meta ifrån Serbien. Så jag har ingenting att säga om Serbien. Vi kör. Vi har en ny plats. Med dåligt väder. Och vi har väldigt bra meta. Så jag har en uppfattning om vart vi är någonstans. Jag har en väldigt bra uppfattning om vart vi är någonstans. Vi har röd jord. Här har vi sol. Jag vet inte om den kan stämma, men det är bakom molnen där så vi kan inte gå på väderstrecken, kan du inte göra. Vi har buskar. Och vi har vägbollards. Stockholmare, du kan titta på de här vägpinnarna, bollards som det heter på engelska. Då kan du avgöra vilket land du är i. Vägriktning. Japp. Om vi tittar västerut där så ser du. Så. Den går söderut där. Nej, det är ett sätt att lära sig. Jag har spelat Stockholmaren. Jag har spelat GeoGuessr nu snart 3 år. Med en video varje vecka. Så jag har spelat en hel del. Och norrut. Söder och norrut går det, exakt.
Ganska bra. Är det några mer som har gissningar? Vi har en liten bit av en bil här också. Allting handlar om att öva stockholmar. 2 GSS har 3 spelare. Vi räknar, gör vi. För det är hälften om jag kan räkna rätt, eller? 3 har gissat. 1, 2, 3, 4, 5. 4 till och med. Någon mer är med. Vi låser. Jag har en bra uppfattning, det såg jag direkt. Bollards säger mig Australien. Och det är för att den är röd. Vi har rött på vitt. Och så kan man titta så här. På baksidan så har vi inte rött. Så jag tror att detta är Australien. Det är röd jord, det är lågbuskar. Det finns röda bollards i Turkiet också. Och någon annanstans också. Men jag tror detta är Australien. Men frågan är om jag inte blandar ihop det helt och hållet nu. Nej. Vägmarkeringen i mitten är inte gul. Jag tror det är rött här någonstans. Eller är det här uppe det är rött? Vi har Pärt. Eller var det här uppe det var rött? Nej, jag får gissa utan någonstans här. Vi har en väg som gick i norr och söderut. Vi har ju här. Den här går ganska. Jag gissar här. Jag är lite dålig på det där. Olika zonerna i Australien. Japp, vi kör. Japp. Det var Australien. Och vi var i den delen av. Fast vi var ännu längre norrut. Okej. Jag visste inte att det var täckning där. För jag har för mig att det bara är täckning runt här. Jag var närmast. SPX2. Du var i Australien. Mitt i. Det är alltid ett säkert kort. 3 tack. Du var där. Nu ska jag bara flytta på en liten där. Bruno, var var du Bruno? Bruno var i Sydafrika. Ja, det kunde ha varit det. Men de här vägpinnarna, bollards, sa mig att vi var i Australien. Det finns liknande på Nya Zeeland också. Vad har vi? Se klocken. Välkommen. Du kanske inte hunnit vara med hela omgången. I Spanien. Ja, fast inte så mycket röd jord där tror jag inte att det är i Spanien om jag kommer ihåg rätt. Men jag kan komma ihåg fel. Vi kör. Där. En ny sista på Zigzag World i No Move. Vi har fönster. Och vill ni att jag ska zooma in på någonting? Säg till. Annars zoomar jag in lite så här random. Här ser vi har en glad människa. Här är någon som behöver köpa nya jeans. För den har hål i byxorna. Här har vi några skyltar. Det kan ju vara bra. Vi har Börsines. Trattoria Barre. Letreruin. Aquasintin. Ja, kanske säger någonting för någonting. Jag fick en uppfattning av det, men jag tycker det är lite svårt faktiskt ändå. Vi har en där, vi har en i väst. Till höger. Stockholm, jag kan inte zooma in mer till höger än så här. Nu är det full inzoomning. Det är fullt inzoomat Stockholm är det nu. Jag kan inte zooma in mer än så här. Men vi har parkeringsskylt. Och det står ju på ett språk där. Frågan är det landet? Solen kan vi titta på. Va? Den står i söder tror jag faktiskt. Det var väldigt fina hus. Vägen är ju, ni ser här, trasig asfalt. Är det? Färggranna hus. Här har vi någonting skylt. Här tittar vi inte. Här har vi Danset. Rue. Lokation de logiments. Folk gissar här nu. Gör de. 28. Ja, det är bara husnummer.
Här hade vi ju registreringsskylt, men vi ser den knappt inte. Det var ingen bra registreringsskylt heller, för jag tycker bara att den är helt vit. Så det sätter mig på pottan lite och tror vart vi är någonstans. Men det kan ju bara betyda att det är en utländsk bil. Och vi har en gata ner. Japp. Och vi har här en kyrka. Det är det vi har. Har vi en bil? Nähä. Det är sånt som händer. Stockholmarna. Då skulle jag varit med på min andra streamar. Då har jag glömt att klicka ibland. Jag har inte varit med och gissat. 3 av 3. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, jag tänker ju på Frankrike. Det gör jag ju. Det gör jag. Ruve. Frankrike. Jag glömde låsa. Kan du zooma in på den skylten till höger om du rör det? Det kan jag göra igen. Så. Men du kan inte gissa nu. När jag ska gissa så är det stopp. Tack, då är det låst. Du har fram tills jag räknar ner på dig. Men Frankrike tror jag på. För det står Rude, men Dansetit. Jag tycker inte det är det. Jag tänkte att det kanske var Andorra. För det är lite hilligt, men där ser vi höghus. Så jag kommer nog gissa på Frankrike ändå faktiskt. För här hade vi ju... Men här hade Barré, det är lite franskt. Vi har Gruppe de Boulanger. Det var den här. Boulanger. Det lät inte riktigt som franska. Men det är inte Belgien, va? Nej. Har de Ruve också? Nej, jag tror på Frankrike. Jag tror på Frankrike. Vi är i den delen av världen i alla fall. Men frågan är var i Frankrike. Det här är ju en stad någonstans. Jag har ingen aning. Det är lite berg. Det var ju lite upp där. Och det är en större stad. Jag vet inte, kan vi vara någonstans vid Lyon? Kanske. Det är inte säkert att vi är i Frankrike överhuvudtaget. Men jag kommer gissa där i alla fall. Nej, vi var i Kanada. Det var därför det inte riktigt stämde med registreringsskyltarna, för det var stor registreringsskylt. Och varför tänkte jag inte på det? De är ju fransktalande i den här delen av Kanada. Här. Quebec, Montreal, Toronto. Fransktalande. Den här delen av Kanada. Engelsktalande. Det var därför jag inte fick ihop det. Vad var det? En mindre stad, det var det. Levis. Nej, Quebec. Vi var i Quebec. Nej, det där var dåligt. Det där borde jag tänkt på. Varför tänkte jag inte på det? Varför tänkte jag inte på att det kunde vara Kanada? Vad hade vi? SPX var närmast. Det gjorde de teka och det var det jag gick på också. Men det såg inte riktigt franskt ut, så jag trodde det kunde vara här i Andorra. Du var där i Frankrike. Ja. V-klockan var i Frankrike. Kartak var i Frankrike. Jag var i Frankrike. Bruno var i Österrike. I Wien. Där har de inte franska. Det var som lite icke-frankisk-känsla för mig, för det fanns inga fönsterluckor. Nej, det gjorde inte det. Det var därför jag tänkte på Andorra kanske, mellan Spanien och Frankrike. Och Barcelona här så har de en speciell dialekt av spanskan, kastilianska. Japp. Den var svår. Vi tittar. Jag fick 11 000 på den där. Jag vann på det, på 11 000. Tänkte ta Schweiz. Schweiz var en bra gissning, stockholmar. Den har inte varit dålig. Japp, vad är klockan? 21:37. Jag brukar ju streama 3 timmar ungefär, men det är lite varmt. Men vi tar en karta till, gör vi. Sen får vi ta och avsluta, känner jag, för det är så varmt. Jag håller på att döra värmeslätt, det har jag redan gjort för länge sedan. Men en omgång till spelar vi. Vi ska göra det, Kartak. Och jag har ju hjul här nu. Ja, så vi spelar. Drar på hjulet hade jag lagt in så ni ser. Ja, ni ser.
Så vi spelar om vilket spelsätt vi ska köra. Vi har kört alla spelsätt nu. Och den sista blir den svåraste. En NPC. Ja. Vi kommer bara ha ett fotografi. Kommer vi ha. Vilken karta. Vi kan ju hoppas att det kommer på Sverige. För vi har ju Sverige-jul. Men vi får se. Vi får se. Och vi får en arbitrary world i en NPC. Japp. Det fick vi lite tidigare också faktiskt. Svårt. Men lycka till. Det gör ju också att det blir svårare för alla. Jag är ingen proffs på GeoGuessr. Ni ser där. Jag har 72 i rating i GeoGuessr överlag så. Det finns de som har mer om vi säger så. Då ska vi gå tillbaka där. Nej. Kom igen. Så du kommer hinna vara med. Så. Japp, jag kommer göra det. Det blir en ny länk här tack på varje eftersom det är nya kartor. Den kommer upp så du får gå med igen. Precis. Om ni undrar vad som hände så kommer det. Vi ska ta NPC, annars brukar jag glömma bort. Play along, japp. Det blir en ny länk för varje. Tror jag i alla fall, det är så jag uppfattar det. Där är den i chatten. Ja, du sa ju det TK. Så då är du glad. NPC är dock inte mitt. Jag gillar Nomo. Där man kan zooma och snurra runt och sådär. Det är mitt favoritsätt. Det är så jag spelar när jag kör. En NPC, stockholmaren. Du får ett fotografi. Bara ett enda fotografi. Och så ska du gissa vart du är någonstans i världen. Jag kan inte snurra in, jag kan inte zooma på någonting, jag kan inte röra mig. Det är bara ett enda fotografi. Och det du ser där på ska avgöra var vi är i världen. Det är svåraste sättet. Så gå med, det är kul. Precis, en bild bara. En enda bild, stockholmaren. Är det någon mer som vill gå med? Man kan ju gå med under spelets gång. Lite svårare att vinna då kanske. Ja, det blir det TK. Det blir det. 4 har joinat, det kanske någon mer har joinat också. Det verkar som att grafiken inte hänger med lite. Men jag trycker på start game. En NPC, en bild. Gissa. Lycka till. Och här har vi bilden. Hej Niklas, välkommen. Nej, jag har saknat dig. Det var inte med för 2 veckor sedan heller. Eller var det det Niklas? Jag kommer inte ihåg. Men välkommen nu. Vi kör på det nya sättet, eller nya sättet. Jag prövar att köra play along-kartor och snurra på ett hjul. En NPC. Tyvärr har vi inte fått Sverige ikväll, det har vi inte fått. Men det kanske kommer en annan gång. Vi har ökenlandskap. Vi har trasig asfalt, eller trasig asfalt, det beror på hur man ser det. Vi har en bil där borta. Det ser ut som en Renault, skulle jag säga. Men jag vet inte. Vi har stenmurar. Vi har träd. Solceller på taket. Ja, jag vet inte. Vad mer vi kan få på detta? Jag har ingen... kanske att jag har en aning. Jag skulle vilja ha sett vilken vägriktning folk åker på, men... Jag har en liten gissning, men jag vet inte. 3 stycken av 4, om det verkligen är det. Jag räknar till 5. 1, 2, 3, 4, 5. Och... vi låser. Då ska jag gissa då. Jo, tjena. Det enda jag kommer att tänka på, men det är säkert inte rätt. Det kan vara Australien också, men jag tror inte de där husen är där. Vi har solen där, det säger inte mycket heller. Så min gissning är Sydafrika, eller är det här Sydamerika? Vad såg huset ut där? Är det Lesotho eller Eswatini? Nej,
Jag tror på Sydafrika, det var min känsla. Jag får gå på det, jag har ingen aning. Men vi har ju lite ökenlandskap. Men var? Vi har en väg, det är något samhälle. Ja, det kan ju vara vilket som helst. Här är det ju torrt. Fast det ser ju ut att vara lite åt det här hållet kanske, att det är rödare jord. Eller? Röda jorden är ju någonstans här, va? Eller? Vanvinkel. Vanvinsk. Låter bra. Jag har ingen aning. Det här är bara en ren vibe-gissning. Det var Sydafrika. Men var i Sydafrika var vi? Vad hette det här stället? Katu. Katu, eller man uttalas det. Jag var faktiskt närmast av någon konstig anledning. Japp. Niklas, såklart att du var med. På andra plats, näst närmast. Niklas är väldigt bra spelare. Han brukar vara med och spela. Vi har Kartak på tredje. Vad där? Tanzania. Jag vet inte ens om Tanzania har täckning. Det kanske du vet, Niklas. Sveklockan 4. Australien, det kunde det ha varit. Det kunde ha varit det faktiskt. Det kunde ha varit. Vi hade även Bruno i Australien. Och SPX där. Och vänta, var var du någonstans? Nej, det var USA. Nej, Mexiko. Nej, det var det inte. Nu måste du ta en comeback. Ja då. Men jag var ju osäker på om det här var Sydafrika. Men jag tyckte det såg ut som det i alla fall. Vi kör. Här har vi nästa bild. Men det är lite spännande faktiskt att kunna gissa. Hej Joel, vilka dagar tidigt kan vi vara med och spela med dig? Det kan du varannan vecka. På lördagar klockan 19:00. För jag är inte YouTuber på heltid. Så jag har ett jobb som jag måste sköta, så jag streamar bara varannan vecka. Så nästa stream med GeoGuessr och spela är lördag om 2 veckor klockan 19:00. Men jag lägger upp en GeoGuessr-video varje vecka. På fredagar klockan 16:00 kommer en GeoGuessr-video på min YouTube-kanal. Det har det gjort nu i snart 3 år har det gjort. Och på onsdagar varannan vecka då streamar jag även simulatorspel också. Senast kommer jag inte ihåg vad vi spelade för simulatorspel. Vad var det vi spelade då? Det kommer jag inte ens ihåg. Vad spelade vi onsdags? Naja, det finns på min kanal, på min YouTube-kanal. Så in och följ. Prenumerera på min YouTube-kanal så missar du inte. Så 2 gånger i månaden kan man vara med och spela då. Vi har röd jord. Vi har fält. Vi har en sol som inte säger mig så mycket. Vi har gräs. Jag gillar inte den här kartan. Det här är inte min favoritkarta. Jag har spelat den väldigt liten. Och så spelar den i Saloon. Just det, Knudan. Tack, Knudan. Vi spelade Saloon Simulator i onsdags. Vi har röd jord. Vi har fält. Och de flesta har redan gissat. Ja. Tack för det, Televerket. Vi börjar räkna. 1, 2, 3, 4, 5 och vi tar och låser. Där ska det vara låst om allting funkar. Då ska jag gissa. Röd jord, det kan ju vara Afrika, Kenya. Det kan ju vara Brasilien. Det kan vara en del av Australien. Men det ser inte ut som Australien. Det ser inte riktigt ut som Kenya heller. Kan det vara Brasilien? Men det ser inte ut som Brasilien heller, tycker jag. Jag vet att det är lite rött här i Indonesien också, men det här är inte Indonesien, det tror jag definitivt inte. Det ser ut som Europa. Men rött jord i Europa. Eller är det Brasilien? Vad har vi i Brasilien? Här är röda område. Men det kan ju vara lite längre ner, för det är tvärtom där. För då är det ju så. Solen. Nej, det sa inte oss. Vänta, det var ju lite söderut. Ja. Men då skulle det vara Kenya. Kan det vara Afrika? Vänta, har de inte lite röd jord i
Var har vi röd jord någonstans? Vart tog min karta vägen? Där är den. Är det röd jord här i Nigeria också? Nej. Men nej, det är inte där. Det är inte där. Nej, jag får gissa på Brasilien. Men det här är jag väldigt osäker på. Det kan vara lite längre neråt. Finns det jordbrukslandskap här nere? Ja, det finns det ju här. Argentina. Det kan ju vara Uruguay-aktigt. Nej, jag gissar här. Jag vet inte. Det var Paraguay. Också som inte jag har spelat. Uruguay och Paraguay har ju tillkommit på senare tid. Nu har det funnits ganska länge, eller ett tag i GeoGuessr, men jag har inte spelat dem. Men det finns tydligen röd jord där också. Niklas var... Ja, det var närmast. Kartak var på andra. Bra gissat, Kartak. Där var du, ja, i Argentina. Och så var det jag i Brasilien. SPX 4, du var också i Brasilien. Men närmare där uppe. Där är inte så mycket rött just där, tror jag. Eller jag lite nedanför är det rött. Sveklocken. Var var du någonstans då? Du var i Frankrike. Där har de ingen röd jord. Men det såg ut som Frankrike. Det var det som var lite snurrigt. Jag har den bara för att man ska gissa där. Och vi har Bruno. Du var på Irland. Där finns inte heller röd jord. Fast naturen såg ut lite som det. Det såg ut som Europa. Det var det som jag var osäker på om det var Brasilien. Här har vi nästa bild. 3. Ja, den kanske inte behöver ha den texten. Folk som spelar kanske vet det. Jag tog och kopierade från en annan YouTuber, gjorde det, och hade en sån text. Men den kan vi ta bort till den andra, till nästa lördag om ni tycker det. Det här är sjukt svårt, stockholmaren. Som sagt var, jag gillar ju no moving, där man kan zooma och snurra runt. Det är mitt favoritsätt. Det är så jag spelar mest nu för tiden. En NPC har jag inte spelat väldigt många gånger. Men vad har vi här? Vi har bilar. Vi har en skugga på YouTube-bilen. Vi har en skugga på Google-bilen. Vi har berg. Vi har odlingar. Är det grus? Eller ja, jag vet inte om det är grusväg. Men Stockholm, det här är också det svåraste spelsättet. Det är det. Vi har en bil. Men det ser inte ut som vad jag tror det gör. Men det kan ju vara där borta. Ja. Jag vet inte. Jag har några idéer i huvudet. Men ingenting helt klart. Det har jag faktiskt inte. Är de... Ja. 4 spelare, 3 gissat. Om det funkar. Vi börjar låsa. 1, 2, 3, 4, 5. Och vi stänger. Vad tänker jag på? Först tänkte jag på Spanien. Portugal. Men den där bilen där borta, fast man ser ju inte om det är blått på den registreringsskylten ända där borta. Och i Europa, då brukar man ju ha lite blått, eller en antenn brukar det vara. Sen tänkte jag på Grekland. Italien. Albanien. Det kan ju fortfarande vara Spanien. Det är ju det att vi ser ju inte registreringsskylten. Det är ganska långt bort. Och det kan ju vara en utländsk bil också. Det är det som är svårt. Solen är bakom oss, va? Så den är inte så bra. SD söder. Det kan vara söder. Ja. Vi är ju på den här delen av världen. Det är vi ju någonstans. Men frågan är, det kan vara Kroatien, de här bergen här också. Eller är det Spanien? Frankrike, va? De har ju så här vatt. Någonting säger med Frankrike de här också. Nej, jag tror på Grekland. Nej, Italien. De har ju vinodlingar. Fast är det där...
druvor eller är det olivträ? Nej, det ser ut som druvor. Nej, jag tror på Italien. Det kan ju vara ute på någon av öarna också. Vad odlar man vin i Italien? Det kan vara här. Calgary på Sardinien. Nej. Är det berg här? Ja, det är berg här. Solen. Nej, jag vet inte. Det är ju en park, så vi sätter inte i en park. Det får man inte odla säkert. Jag sätter ut... Nej, inte utanför Rom, nej. Jag sätter lite längre ner. Jag sätter här, Italien. Jag har faktiskt ingen aning, men jag kan tänka mig... Det är någonstans där. Vi är inte i Sydamerika i alla fall. Det tror jag definitivt inte. Jag tror här. Vi var i Sydamerika. Men var var vi då någonstans? I norra Colombia. Ser det ut så där då? Vad har vi för väderstreck? Ja, det är ju söder. Det är ju faktiskt söder. Jag var längst bort. Alltså, du gjorde det? Nej, jag tänkte inte på Colombia överhuvudtaget. Hade jag sett Bollards, då hade jag gissat. Eller jag sett registreringsskyltar, då hade jag gissat på Colombia. Bruno var närmast i Peru. Niklas var också i Peru. SPX 3an, du var också i Sydamerika. Bra gissat. 4, Sveklockan, du var på Gran Canaria eller... Jo, Las Palmas. Kartak 5. Du var i Frankrike. Och så jag då i Italien. Första gången och sista. Jag kom först. Ja. Men ser det ut så där i Colombia? Det såg ju ut som Medelhavet. Det gjorde det. Niklas, du som brukar vara bra på att gissa. Vad var det jag missade där? Naja. En ny ställe, det är bara ett spel. Vi har en ny bil med en kamera på taket. Vi har hus. Vi har asfalt. Soptunnor. Vi har träd. Vi har väderstreck. Vi tittar åt nordväst. Solen är inte där vi är. Jag har inte en aning. Ja, kanske. Nej. Jag har några idéer. Men jag tror inte det stämmer. För det går inte ihop med de där husen. Ja, fast det gör det faktiskt. Ja. Ni får se. Oj! Här har jag visat alla. Jag sitter i egna tankar. 1, 2, 3, 4, 5. Vi stänger där. Och så ska jag då gissa. Jag tänkte på Ryssland först. Det var min första tanke. Det såg ni ryskt. Sen var jag osäker på det här huset där. Och sen såg jag det här huset med de här vita tegelstenarna. Då började jag tänka på Sydamerika. Men så såg jag de här stolparna där också. Nej, då kom jag tillbaka till... Då tänkte jag på Kazakstan. Eller närheten där i alla fall. Jag får nog gissa på vid Kazakstan. Eller vi kan ju vara i Ryssland, gränsen emot där. Det kanske inte är allt, vi kanske är i Sydamerika. Jag gissar här vid Ryssland. Tack för ikväll, Knudan. Kul att du tittar in. Ryssland gissar jag på, och vad hamnade vi? Vi var i Ryssland, fast vi var längre... Vi var närmare Sverige, vi var längre västerut. SPX var närmast. Niklas på andra. Bruno på tredje i Tjeckien. Sveklockan, var du någonstans? Du var i Georgien. Det kunde det ha varit. Och så jag. Och Kartak. Var var du? Du var i Kanada. Nej, det var det inte. Det var jag ganska säker på.
Kul att vi hörs, Knudan. Ganska bra gissat av alla. Eller bra, det var bra gissat av alla. Här har vi 5:e och sista bilden för ikväll. Och har ni förslag på... Ni kanske tycker att 7 på lördagskvällen kanske är lite tidigt att börja spela. Så får ni jättegärna skriva till mig på Discord. Jag har en egen Discord. Ni kan skriva DM till mig. Jag svarar alltid inom ett dygn i alla fall, svarar jag. Eller så kan ni skriva till den här videon som kommer ligga uppe på min kanal. Vad ni tycker om tiden. Är 19 för tidigt? Ska vi spela senare? Jag tycker 19 är en bra tid i alla fall. Här har vi. Vi har Bollards längst där borta. Ingen aning vilken Bollards det är, för jag ser inte det på så långt håll. Vi har en majbrasa. Vi har dålig väg har vi. Och det ger mig en tanke. Det gör ju det. Det gör ju faktiskt det, men det ser inte ut som det landet. Eller ja, kanske. Ja, kanske. 4, 3 eller 3 guesses och 4. Vi räknar ner. Sista. 1, 2, 3, 4, 5. Vi trycker på stäng. Där. Jag tänkte på Rumänien, för de har dålig asfalt. Eller Bulgarien brukar ha dålig asfalt också. Men jag tror jag lutar lite åt Ungern. För där kan de ha också. Det gränsar visserligen till Rumänien. Och vad tittar vi? Vi tittar söderut. Har vi en väg söderut? Här har vi en väg söderut. Varför? Är det berg? Nej, jag vet inte. Det är svårt. Det är svårt. Jag kommer att gissa där i Ungern. Ja. Jag låser in. Det var... Vad var det? Kroatien var det till och med. De har dålig asfalt i Kroatien också. Niklas var närmast. Han var i Kroatien. SPX2, vad hade vi där? SPX, du var där i... Du var i Ungern också. Tillsammans med mig. 4, Sveklockan var i Polen. Kartak var också i Polen. Och sen hade vi... Bruno. Du var i Norge. Det var vi inte. Men det är inte lätt att veta. Ja, vem vann? Jag har faktiskt inte koll. 12 000 fick i alla fall. Niklas, va? Det är klart att du kommer in och sopar banan. Sådär. SPX på 3:e på 10 754. Det är inte alls dåligt. Kartak på 4:e, Bruno på 5:e, Sveklockan på 6:e plats. Bra gissat alla. Ja, du gjorde det, Bruno. Du får öva lite mer, får du göra. Det är det. Man kan bli bra på det här spelet precis som på andra spel om man övar. Det var superkul. Tack för underhållen. Tack Joel. Om 2 veckor så streamar jag igen. Onsdag och lördag. Onsdag simulatorspel och lördag GeoGuessr. Så var med då. Och kolla in GeoGuessr-videon på min YouTube-kanal. Och ni kan ju kolla på den här efteråt också. Och alla andra streamar. Det finns väl i alla fall över 120 GeoGuessr-videos, tror jag. Bara GeoGuessr på min kanal. Något sånt. Men det var jättekul att det kom igång. Jag tänkte ju inte alls på att det var Sverige-matchen. Och att det var därför folk inte kanske kommer in och spelar. Men det vart ju spel till slut. Så tack för idag. Och ni är välkomna återigen. Så syns vi en annan gång. Ha det bra. Hej då. Hej då.